Den här podden är en del av JP's Variety. Besök JP's Variety för mer spännande innehåll från JP. McClunkey. Då ska du vara hjärtligt välkomna till månadens McKlunke. Isak här. Jag är här. Jaha. Han är här. Glöm inte att lämna en like innan, innan ni fortsätter att lyssna på det här. Vi, vi kan vänta. Sådär ja, bra, härligt. Perfekt. Ja, vi, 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 vi ser, vi ser er. Gör vi. Eh, <laughs> med, vad kan det samhället på gång liksom. Precis. Eh, mm. Som sagt, vi är Månes med eh, Vi håller på att prata om eh, populär kultur i form av typ superhjältefilm, actionfilm, sci-fi, rymden, serier. Det blir lite blandat yeah, nu yeah, faktiskt. Det, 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 vi, vi försöker ju det, sprida det men yeah, det var yeah. det, Huvudsakligen MCU, DCU Precis. och annat uh, inom det, den Ja genen. men det är väl så här. Uh, MCU, DCU, Star Wars, Star Trek och sen med Omnid. Yeah. <laughs> liksom. Exakt. Ja! Exakt. Ibland så flikar du in någonting uh, yeah. nyt nytt, nytt roligt och då vill vi ju vara del av det också. Ja. Yeah. det är lite synd, vi är rätt dåliga på det här med, med fantasy. Det är egentligen en lika stor del som uh, Sajfen yeah. tycker jag. så är det. Men, men jag är... Ja, jag läser för lite, det är det. Och det... Uh, det är för mycket fantasy som inte filmatiseras. Alltså grejen så så är att även om jag typ lyssnar, alltså jag gör mer ljudböcker än jag läser så att säga. Men yeah. det är också sci-fi. Yeah. <laughs> alltså lite fantasy så, men det är ja, mest sci-fi också. Men idag är det också, mycket liksom. att det går in i också. Så är det ju. Det är en kombination liksom. Yeah. Yeah, yeah. Uh, men hur är det med oss? Hur är det med dig? Jo för fan. Man är ja. lite sliten och det var fan minus i morse. Ja, nollgradigt okay. när jag körde. Men ja, minus jag var två i bilen med. när jag kom ut alltså, det var inte ja. okej. Okay. i bilen? Ja. Nej, du, din står på gatan. Ja, jag vet. Sån <laughs> jävla lyx alltså. Jag fick, jag fick seriöst skrapa ut den i morse. Mm. Det är fan lite absurt. Ja, när det är typ 27 februari Ja, det är det. Här nere också. Ja i, precis. I solens land. Ja men exakt, här ska vi ju knappt ha snö vafan. Precis, så landet är det... av mjölk och honung. Och <laughs> de gula fälten. Ja. Uh, men annars, annars är det bra. Det är ja. tuffar på, tiden går alldeles för fort som vanligt. Ja. Man känner att uh, ju, längre, ju längre upp i åldern man kommer, desto snabbare går tiden. Ja, typ. det kan vara bra och dåligt. Ja faktiskt. Uh, för om man på mig till exempel, jag mår rätt bra nu, men hela förra veckan hade jag enorm nackspärr. Ja. Så jag kunde runt och var... Jag kunde, ja, jag kunde knappt sova, jag kunde knappt gå, jag kunde knappt sitta, stå. Det är för jävligt Sen den här veckan, så fort jag mår bättre, ja då ska vi såklart göra jättemycket fysiska grejer på jobb. Såklart. Så att eh, nu, jag håller på att bli lika sliten. Yeah. Och det, yeah. vi diskuterar här innan vi börjar spela in, här jag sov, roligt, jag, ja jag vet inte, ni, ni lyssnare vet säkert att jag har blivit entledigad från mitt arbete. Eller jag kommer så småningom bli det. Den 23 maj har jag min sista arbetsdag. Så där är nog en viss undertryckt stress som jag inte uttrycker så mycket när jag är vaken, som uttrycks mer när jag sover. Mm -hmm. <laughs> kan, vara, kan vara det. Yeah. Ja, men det, ju det du börjar närma sig. Men och det sen, är ju liksom, allting stänger ner ja. för dig. Så ja. då blir det ju att, det blir vad det ja. blir. Men, och då är det ju det här med att det, det är för och nackdelar att tiden går snabbt. Det är bra, yeah, eller långsamt. Det är bra att det går snabbt när man ska läka. Någonting, till exempel. Så är det, ju. det går inte bara uh, att det går snabbt när man närmar sig uh, upphörande av ens anställning. <laughs> Fan, det är lite jobbigare. Det, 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 är, det skulle inte förvåna mig alls. Du gör mycket annat, du grejar mycket annat ja, och ja. sen när du sover så tänker du gärna på det du Nej, inte precis. tänker på när du är vaken. Vill ni lyssnare minska min en oro? Uh, Sprider den här podden så pass mycket att jag kan leva på den. Då slipper jag... Det liksom, ja, ja, för fan. ja, jag funderar på det. Jag hoppas att jag inte får något jobb. Så att jag får sparken i röven att lägga ner jättemycket tid på den här podden och min YouTube-kanal igen. Ja. Och faktiskt börja tjäna pengar på den. Det ja, är lite drömmen nu. Ja. Men jag kan inte göra det förrän jag inte får ett jobb. Men jag kommer ju ändå söka och, alltså... Ja, ja. Någonting att göra med. Det är jättesvårt alltså, att sorry. satsa på det. Men jag kan inte satsa på det för det är inga pengar i det. Nu, Nej, liksom. det är ju framtiden. Precis. Det är investering. Så, investering så. Hj hjälp mig hjälpa er få mycket bättre content. Eh, prenumerera och gilla, gilla, så här, leave a like eh, och eh, sprid podden. Eh, do it, do it, do it. Och vad ska vi prata om idag exakt? Ja, idag... Vi hade önskat att vi kunde prata om mycket saker här. Det är, det är svårt att välja ibland mm. alltså. Men idag så ska vi prata om en viss liten vattenpojke. Nej, okej, okay, Aquaman. Uh, den andra filmen, uh, Lost Kingdoms? Det är Lost Kingdom. Eller bara man Lost Kingdom. Någonting med Kingdom. Vi pratar om Lost Kingdom i yeah. alla de här filmerna yeah. sen de började mer eller mindre. Men ja, yeah, det är vårt huvudämne för idag. Sen har vi lite, vi har lite nyheter. Vi har lite igång just nu. Uh, sen har vi lite filmkalender efter det. Ja. Yeah. Det kommer uh, spännande, häng med ända till filmkalendern för där kommer vi totalt trasha med den webbfilmen. Som alla andra har gjort. Ja, som alla andra gjort. Men vi kommer trasha den bättre än alla andra. Uh, lämna recension på uh, hur bra vi trashar den i vår recension. Recensera recensionen. Do it. Do it. Och lämna fem stjärnor och sånt och yeah. en kommentar. Så blir vi väldigt glada. Uh, men det är väl lite mer än att gå in på månadens ämne då. Ja, uh, Så pratar vi om... Uh, Waterboy. Äh, Aquaman. <laughs> yes. McClunkey. Aquaman, The Lost Kingdom. Ja, yeah. yeah. månadens ämne. Månadens ämne. Det jag kom på det med titeln, det var väl en grej med att den heter typ samma sak som Atlantis-filmen i undertitel. Eller om det var deras två Jag yeah, pratade om det här förr, att yeah. det var såhär, det var skillnaden typ. Yeah. Annars var det Lost Kingdom. Liksom. Ja för det är den gamla hederliga Atlantis-filmen, Disney-filmen. Ja Disney från början av 2000-talet Ja, någonting sånt. Typ Fruktansvärt bra filmer, tycker jag om båda två faktiskt. Första tyckte jag var skitbra, andra... De mjölkade lite kanske. Ja, där. men är, ja, ja, en sak jag inte visste om ma, Två där, nu mm -hmm. pratar vi om något helt annat. Direkt yeah, ju, men det, ja. men, men det visade sig att det, det var en Atlantis-tv-serie på gång. Men den blev ah, cancelled, så, så de så tog, tog de första fyra typ avsnitten eller något och, gjorde, och liksom bara klippte ihop den filmen av de avsnitten. Så, av så det, den är, det så är därför så den är sämre. Okay. Och det är också, okay, okay. man märker att det är typ två helt separata äventyr. Uh, som de tar med varandra och gör, som de klippte ihop för att få the runtime Okej. Okay. Liksom. That makes sense. Ja. Yeah. Mm. Så so det, det, det är därför den var... Okay. Miss heter nu. Skitsamma. Det har de inte gjort i Aquaman dock. Nej, det har de inte gjort. Det är en hel film. MacLunke. Utan att spoila. Mm. Vad handlar den om? Mm. Ja, alltså det är ju igen då. Uh, Aquaman är kung. Han kung? Är officiellt blivit den nya kungen av Atlantis. Yeah. Han styr och ställer som han... Ja, inte riktigt, han är inte riktigt anpassad den här mannen. Efter att vara kung. Han, han är ju inte passade... uppfostrad under vattnet, han är uppfostrad på land. Han är uppfostrad på land och äh, han är ju ska. egentligen bara halvatlantiker så. Yeah. Eh, eller Atlantien. Eh, han är fortfarande lika kraftfull som alla andra. Ja, på engelska funkar det med Atlantien. Jo, jo men, men jag har på vad det skulle vara på svenska. Atlantist. Nej. Yeah. Vilka riktiga länder slutar på is? Vad heter inte de som heter Tunis? Nej, det är en stad i Tunisien. Mm -hmm. Eller något mm -hmm. Okej, yeah. Men han är, han är half-blood så att säga. Han är half eh, yeah. Men han är också kungligt blod. Yeah. Därav att han kan bli kung i detta mm. läget då. Det är ju egentligen lite av en fortsättning också från tidigare filmer. För vi har, yeah. the big bad är fortfarande egentligen samma. Big yeah. bad som tidigare. Eller, um, en av the big bads från förra är, sant, är den sant. riktiga big baden. Han var lite side character och, big bad i förra. Yeah. Och, så och man, man kan säga nu. att förra filmens Big Bad har byttat sida i den här filmen. Ja, Det kan faktiskt. man säga, utan att spoila för mycket. De blir lite rekryterar honom yeah. för att hjälpa till. Vi, där. vi kommer att köra spoilers om kanske en kvart, tio yeah. minuter. Och en exactly. på. Men vi försöker att hålla det utan mm. för det. Det var li, lite därför jag kallade honom för Aquapojken också. För det är så här, de första scenerna kändes lite så 16 års film typ. Ja. Yeah. För det, när man tillbaka blicken och han, han berättar vem man är. Men mm. hans... Personlighet är ju lite den också. Det ja. här, så lite mer åt pubscenen, 16-årig ja, vuxen man. Han är lite mer chill än en kung. Lite så, så ja. Um... Och det är väl lite därför också förra Big Bad var lite ja. bitter på honom. För att du är inte värdig att vara kung och Precis. du har inte andan runt dig och alla de här sakerna liksom. Ja. Även om du har blodet så är du inte personen för det. Typ. Nej men precis. Eh, du kommer sänka Atlantis till grunden. i. Ja. Ja. Inte, inte mer än vad det redan nej. är sänkt i havet kanske nej. men eh, förstöra det som redan är byggt. Liksom. Exakt. Man kan väl eh. säga att om man ska sammanfatta handlingen utan att spoila så är det en rätt så pure revenge eh, story ja. blandat ja, ja. med en buddy cop comedy typ. Ja, eh, faktiskt. Liksom, för, då en karaktär från förra vill göra allt i sin makt för att få göra allt han håller kärt. Ja. Liksom, och han tvingas då... Uh, rekrytera en person uh, för att uh, slå emot det här och i här, den här vändan så blir det såklart för att det är en film, rädda yeah. världen. Yeah. Det visar yeah. sig att världen är det han har loggat så det är det uh, the big bad jag försöker förgöra. Ja exakt. Ja och det är ju som du säger, det, det är en sån supertypisk liksom. Vi har big bad layer, vi har yeah. big bad uh, war machine, yeah. vi har big bad Bad. Alltså, big bad guy. Mm, mm. Eh, och hans följetong, liksom följe, följare då. Rakt yeah. upp och ner. Som yeah. är ganska många den här filmen, många, det så... Men det verkar också vara så här lite, de bara snubblar in i att bli hensmen. Uh, hans. Uh, yeah, mm, liksom, men, men, så, så, ja, jo, i så, Det är mycket fast pre där. Ja, några av dem är verkligen så här liksom. Yeah. Bara, jag råkade vara på fel plats. Ja, yeah, precis. <laughs> så uh... nu är jag här. Hej yeah. <laughs> MacKlanke! Vi pratade lite om hur den här tog sig emot, den här filmen, och hur jag upplevde den. Yeah. Och vad förväntningarna var på den. För jag vill minnas som att det var rätt låga förväntningar på den här. Det var det. För att många... Det är ungefär varannan, eller var tredje film i DC EU, alltså det gamla Schneider-verset som det här då yep. är den officiellt sista filmen i. Nu yeah, är det exactly. slut, vi har sagt det många gånger, men nu är det slut. Ja, nu är det officiellt slut. Nu, nu är det officiellt, är det officiellt är det slut. Slutet. Det här var yep. den sista. Yep. Men jag tror också det är för att de har skjutit på vissa filmer så det har faktiskt ändrats ja, vilken som var de sista alltså, ja, genom åren. För att vissa har blivit led och sen har andra inte blivit det. Och sen har de ändrat vad en innebär. Som är blue beat. Och helt plötsligt var det inte den sista utan det var den första i den nya. Och massa sånt skit. Ja exakt. Men så det är inte därför vi är här. De kan inte riktigt bestämma sig. Nej. Men, men nu men, är men, det men, ingen mer efter denna. Och de har nej. inte flyttat på någon annan. Och precis. de säger att de inte ska göra någon mer. Ja. Så om vi tror på dem nu, ja. vilket vi egentligen inte gör. Men så borde detta vara sista. Precis. Yes. Då kan man, jag vill sammanfatta det också med att. Den hade väldigt låga förväntningar på sig. Även om den är uppföljare till en av de Snyderverse-filmerna som är klassad som en där de lyckades. Det är en av de bästa. En av de som har fått bäst mottagning egentligen i alla Det är typ den Man of Steel, Wonder Woman 1 som är bra. Möjligtvis klippningen av Justice blyg också. Fyra timmar. Ja, för ja, formen. alltså fyra timmar. Precis, ja. men den är inte ordinarie, så ska nej, man räkna nej, den. Nej, för originalet eh... var ju, tyckte de ju inte alls om. Precis, eller? nej den sög. Den, den, den är så här, den var hästskit. Det är typ, några serier där den som är as. en asen. av, en av Suicide men... Squad-filmerna var bra också. Det är Suicide Squad. Ja, lite oväntat ja, faktiskt. Ja, lite oväntat Men den var faktiskt bra. Men, så, statistiskt sett borde den här varit skit. Det borde varit under fem i alla fall. Alltså såhär, 5,0 eller under. Ja, men liksom. Men så, men. Inte okej okay, eller helt okej, okay, utan precis under Sevat-sträcket Men! Jag blev väldigt positivt överraskad av den här Faktiskt. filmen. Jag, med. jag skulle säga att jag tycker egentligen, eller såhär, jag kan inte säga att den är filmtekniskt bättre än den första, för det vet jag. Jag kan inte svara, den kan vara det, jag kan inte svara på det. Men om man kollar rent underhållningsvärde, mm. och var det några moments som tog ut mig i filmen eller som jag tyckte var löka. Alltså om man sammanfattar alla de grejerna, yeah. så att den här bättre än den första filmen. Det, den är, jag tycker den är så svår för det är liksom en helt annan... Det, du nämnde tidigare så här, bad cop, good cop. Ja, så vad det är för alltså typ, typ av film, så, vad är det, för struktur, det, det känns som att, även om det är en yeah. film så känns det som att strukturen är så sjukt annorlunda. Yeah. Uh, för det, det var liksom episka slag du... och grejer i den ah. första filmen och det var mer av en yeah. så här. Det, det kändes lite mer som kungadömen mot kungadömen mm. så att säga. Ja, lite här... mer som en saga om ringen eller något den ja, med... ja, precis. Okej, ja. För, då, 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 för jag tänkte precis säga att den, då är den andra filmen i James Bond. Ja. Mer. Alltså det, så här, yeah. big bag-eye, uh, explosion, yeah. världen ska gå under. Jo, liksom. jo, det var ju så här, just det. Det är så här, the Volcano island, ja, Shopee, exakt, exakt, exakt. exakt. Det, det är Dr. Evil, det är lite Austin Powers det, men, Fast och, det är ju så här en parodi Ja, Absolut, exakt. Ja. Så det är liksom så, ja. det är lite mer det stycket ja. så. Ja. Äh, en tanke jag fick när jag såg den, och det här tror jag nog var sant för den första också. Mm. Är att, alltså så fort det är slag under vatten. Och det är skepp inblandat som mm. är Atlantis-teknologi och sånt här, yeah, Jag får en rejäl Star Wars-känsla. Alltså, det är nästan yeah, som att yeah. det är rymdslag. Yeah. För under vattnet ute i rymden, det kan lite kvitta. Allting, det är såhär sci-fi-skepp som skjuter på varandra. Mm. Och, och, ja, men det är och, blaser, och jag tyckte alltså. allt sånt i den här. Mm. Kristallklart, det var snyggt, yeah. det var bra. Det var liksom underhållande och passande. Och sen problemen jag har med filmen. När det var ungefär 50 minuter kvar i filmen, yeah. Då kunde jag det ha varit 40 minuter kvar i filmen. Det var lite utdragna typ action-set-pieces som jag tänkte, fan ni har redan gjort det här. Yeah. Alltså för det var som att det var en tredje akt, sen var det en tredje akt till. På det sättet? Men det, det är liksom mm. den här, jag känner lite att de, de vill mjölka bad boys-stuket yeah. där. Absolut. Äh, för och det är liksom De, de spelar bra ihop. Yeah. Alltså så och det Uh, den, han är begrudgingly med... Han, han yeah, yeah. de, de rekryterar honom lite som suicide squad yeah. typ. Vi say. får snart säga spoilers. Yeah, men men, snart, men vi lite men li till. Det, det är liksom den här så här, uh, Häng med mig eller ruttna i fängelset ungefär. Yeah. Alltså så. Och det, då, då är han ju lite begrudging. Men sen så när den här, de säger den andra akt tre kommer. Mm. Uh, då är det liksom, det är då han, han vänder känner jag lite. att yeah. Okej, okay, nu, nu är jag båda samma motivering och båda... Båda förstår att om vi inte löser detta så kommer världen gå under. Liksom. Yeah, yeah. Då börjar, tekniskt sett kanske man kan tycka att akt 3 börjar då, men att yeah. det blir akt 4 eller tre, andra, tredje akten. Tre och säga. en halv. Ja, tre och en halv typ. Så. Yeah. Så det, men det, ja, och den ja, de, de blev lite, s, s, lite igång, vevad, yeah. långsamt typ, jämfört med den andra. Uh, och det jag vet Samtidigt det är... så en sak jag upplever är positivt med den här filmen mm. jämfört med ettan var att i den här är han liksom redan kung och alltså yeah. Han, yeah. Är, han är aquaman mycket från början yeah. och är det genom hela filmen. Yeah. I den andra redan i startsträck, ja, kan det en startstreck i, kan inte komma till saken och bli aquaman. Mm. Vi behöver liksom inte introduceras till det hela igen utan allt är redan på plats. Yeah. Och det tyckte jag var positivt. Ja, och det gjorde så att den kunde vara korta för de var lite drygt två timmar, typ två timmar och fem minuter. Ja, eller något var, sånt. Var, var ja, exakt. Jag tänkte säga två och fem Den kunde vara två och en halv tre. Ja, ja. Så jag är ändå ja, positivt ja. överraskad över att men den är tight, men den dragade lite. Så de kunde klippa bort ungefär tio minuter. Ja, ja men Än... för de mjölkade inte så mycket liksom. Nej. Det var inte så att de tog 30 minuter extra spel ja. Utan det är verkligen, de har typ fem, tio minuter ja. som skulle kunna tas bort typ. Sen, ja. Det var ett ställe i hela filmen, ett enda ställe. Mm. Där jag togs ut ur filmen för att det var lite konstiga referenser som verkade out of place. Aha. Det här är ingen spoiler, för det är dialog som inte har med någonting att göra. Uh. Men när det är ett ställe där en karaktär ska beskriva en annan karaktär som han räddat ur fängelset. Mm. Då ska han be först beskriva han, och då gör han en referens såhär. Ja ah, men du är som, och så är, nu minns jag inte vad det var, men låt säga. Det var något stort, du är som, och så var det någonting ur något annat franchise. Typ You are real... Uh, Darth Vader eller någonting, vad han kan ha sagt. Alltså, yeah, någonting yeah, sånt. Yeah, yeah, yeah. Och i meningen efter så bara så här, och ångrar mig så får vi skicka tillbaka till Azkaban, det till Azcaband, och göra Harry potter yeah. så här, Och de två kom så tätt ihop, mm -hmm. i liksom meningen efter varandra, att det som de som äger DC Warner Brothers, mm -hmm. det är deras franchises yeah. och de här grejerna kändes så jävla placerade bara. Och det var så uppenbart placerade referenser för att göra reklam för deras andra IPs. Yeah. Och det var den enda gången jag var såhär, fy fan vad lökigt, helvete. Och det är därför jag tycker att den är så bra, för är det <laughs> ett enda sånt tillfälle yeah. Yeah. och jag, jag har lite problem med the runtime, det kunde vara tio minuter mindre. Jag tyckte allt annat var typ helt okej okay, on point. Alltså, yeah. liksom, vi kommer till betyg sen, men då kan vi gå in på det djupare? Men yeah. jag blev ändå förvånad i och med att jag hade så låga förväntningar. Den, man ska inte säga att den tankade, alltså den bombade inte på bioduken. Men den gick typ precis jämnt ut, den gjorde inte en jättevinst. Nej, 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 Ja, precis. vi gick inte minus på den, lite nej. plus. Yeah. Men det var liksom inte... Avengers 51 bapiljarder liksom helg Nej, <laughs> nej, nej, det var inte Guardians of the Galaxy nej, 3 liksom. Nej, det var liksom inte de nej. nivåerna. Nej, nej, det är alltså, det är som du säger, det är några få sådana och där är det såhär, vissa kanske direkt så börjar googla och tycker att nej, när kommer det nya filmer i de två franska Ja, på ja och, Harry Potter, fett. Ja. Yeah. Grejen är, han säger det till en karaktär som inte har, vet vad han pratar nej, om. Nej, nej, han har ingen aning. Nej, han det, har, det, han är, kan det, inga ovan här... vattenytan populära referenser. Exakt. Exakt. Det är ett väldigt roligt skämt på det senare också. När de är färdiga precis i slutet. MacKlanke! Yeah, Ska vi säga det... spoiler yeah, nu jag säga spoilers här? Jag kan säga exakt yeah. vad det var. Yeah. Jo, okej, okay. snabbt! Han räddar sin bror från fängelset där han själv har satt han i slutet av förra filmen. För det, ja, det är han som är the big bad i den filmen. Yep. Orm som blir Ocean Master. Ocean Master äh, ja. precis. Yep. Och, då, och det är i princip kungen av Atlantis med speciella krigsbefogenheter. Yep. Det är det Ocean Master innebär. Man har typ total kontroll över dem. Lite som i Rummariket när, när mark, de liksom. håller på där. Och, de de ja. förklarar Marshal Law ja. och en general tar över. Liksom. Precis. Yep. Se Rummariket I alla fall. Ja, exakt. <laughs> I kompendie 4. Men i alla fall, när, när allting är färdigt, de har räddat världen, de är, har bondat, skit för fett. så bara... Uh, fan, uh, eller, eller det är precis innan det, så är det så här, uh, heter han? Och Aquaman. Mm. Det är bara Jason yes Mamma. Nej, nej det är han, nej, nej, nej. Det, det är ja, det uh, Men så. Aquaman, uh, han spelar sig själv. Det heter han i och ja. Yeah. Men lite så. Yeah. Yeah, yeah. uh, han bara, efter det här måste vi ta en riktigt nice burgare, ostburgare med en öl. Och... Uh, Såhär, på en bar, och så ska vi kolla på den här filmen och göra detta. Och, och, och Orma, or, I don't know what any of those words means. Nej, han har <laughs> ingen aning. Liksom. Och jag tycker ändå det är såhär, ja, men det är en rolig detalj de får in att det ändå är en stor kulturell skillnad här. Ja, men, <laughs> uh, liksom, för det, de har ingen aning. Det kan ju vara lite. Alltså... Nu har de ju pregat in det för att det är deras franchises. Yeah. Men det kan ju vara lite det att han... För han han, sagt han lite är ju skämtsam av sig. Yeah. Alltså, Aquaman eh, är rent allmänt som karaktär är ju lite skämtsam av sig. Eh, eller, DCU ska vi säga. För det, han är ju inte ja. det i serietidningarna på samma sätt. Nej, han är, han är ganska mycket då. mer allvarlig i serietidningarna. Ja. Um, han är en rätt ledsen karaktär säger jag. Han är en rätt ledsen karaktär. Ja. Det är lite, lite deprimerad vibb honom faktiskt. Uh, rakt upp och ner. Så de pregade in de här två uh, Warner Bros, uh, eller franchisen i mitten av filmen där. Ja. Uh, och det är liksom, det, hade det varit... Vilka andra franchises som helst som de hade dragit skämten om så ja. tror jag hade det hade blivit roligare. För ja. man hade inte fått slå till den cyniska delen av sig själv. Nej precis, det är ju det... de räknar kanske med att folk inte vet det. Nu de, så, de, de så de, här... de vet ju ja, det. Yeah. Men, men jag tyckte oavsett om man vet det eller inte så, så man märkte att de var placerade. Yeah. Det var inte så här ett roligt skämt som en manusförfattare hade kommit på utan Nej. det var en suit som bara lägg in det där. Ja, men det. Det, det kändes verkligen som så här, när de zoomade in på Pepsiflaskan. Mm. Alltså så. Det, fast det var ord som sades istället för att yeah. det var en bild yeah. bara. Jo, men det liksom, var så. verkligen den känslan. Yeah. Och så drog de in det såhär, ah, ja men han kan skämta om det här. Yeah. Varsågod. Så är det, du tog ju plotten <coughs> lite innan. Vattenpaus. Ja, yeah, yeah. vattenpaus. Du är vi tillbaka. Jo, det jag var för väg att säga. Du tog ju plotten lite snabbt utan spoilers. Ska jag dra yeah. den snabbt med spoilers? Ja yeah, men yeah, yeah. do it. Vad yeah. händer? har gift sig med, är det Mira Mara? Eh, uh, ja. Skitsamma, drottning Atlantis, yep. han vill kung, de har barn, alltid frid och fred. Han lever sitt bästa liv. Han hatar att vara kung, för det är jobbigt. Mm. Med såhär möten Administration, och skit. Administrationer ja, ja, gillar ja, han inte, inte, det, liksom. det, Han gillar att vara superhjälte, inte yeah. Manta, Black Manta, yep. som var second in command kan man väl säga i förra filmen. Han har blivit den nya big bad. his sån so bad guy. Ja, yeah, precis. Yep. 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 Han letar efter makt och gammal atlantisk teknologi för att kunna helt enkelt döda. en man och, och hans familj och eh, yeah. liksom, världen är en bonus. Så, här. Typ. Så, så han hittar massa gammal teknologi som de sen länge har slutat använda för att den eh, förstör världen. Det är typ såhär kol kolkraftverk ja, gånger tusen. Ja, det är, så här, det är fossila bränslen gånger tusen. Ja, liksom. exakt. Eh, och, och han skapar massa makt under fem månaders period så ökar han värmen på jorden och isen smälter och allt det där. Och Atlantis-människorna, eller, ja de är väl fiskmänniskorna? Ja, eh, Atlantisborna. Får nys om det här och, eh, och sådär, och ska jag helt enkelt stoppa han. Ja. Och i och med att Orm, Hans bror, alltså Aquamans bror, vet vad man kan få tag på den här killen. Black Manta. Yeah. Så fri frisläpps han och fängelse, de slås ihop och så är det fighten mot Black Manta och ja, de vinner i slutändan. Mm. Och sen är det massor med familjen för att det är en gammal här, magigrej för att släppa lös The Lost Kingdom som är The Seventh Kingdom som den här teknologin kommer från. Yeah. Så de behöver massa blood magic, så de behöver kungligt blod, röva bort Aquamans son. Och så vidare, ni har hört det för det, det är en rätt vanlig story så. Alltså, så att säga. Men nu kan vi prata fritt om När det. de till och med har med Vulkanön, <laughs> ja, då är precis. det verkligen så här, ja okej, det the basic ja. uh, fucking... Uh... Ja, den här teknologin, det var så här, det, det gamla kungadömet, vad är det, de så här 5000 år sedan eller någonting, de blev banished mm. eller vad det var. Ja, han, han använder ju oracalcum, som det heter. Ja, äh, det är materialet de förbränner. Exakt. Äh, för att liksom utveckla sin, sitt kuggandöme. Ja, och, äh, och men sin så började och liksom... de liksom muteras, mer ja. eller mindre, för att de bodde i detta. Det är ja. som att bo i konstant små... De, liksom. de blev monster. Och så var det någonting med magi också. Han hittade ju The Black Trident. Just The Black Trident. Äh, eller så... han gjorde The Black Trident. Ja, yeah, yeah, han gjorde det Black det. Uh, uh, och infused uh, with och hans evil magic. Typ, exakt, och hans, typ, uh, hans koppling till den är så stark att om, uh, när Black Manta hittar den uh, yeah. så blir han liksom mer eller mindre övertagen mentalt. Det är lite som, uh, man kan jämföra med Sauron och Ja. Uh, han han, han uh, inhabits it. Yeah. Liksom, yeah. Och den lockar hela tiden att yeah. komma tillbaka ja, till man sin ägare och den, liksom. precis ägaren, att göra yeah. saker för den skull. Så, det, så han, Manta blir egentligen utnyttjad uh, Bra, ja. i hela filmen. Men... Eller delvis, han vill ju också. Jo, men det, det, är, det är också en sån typisk trop. Det är yeah. så här. han blir tekniskt sett, han blir både the big bad, yeah. men han blir ju också typ sidobaden baden i yeah. denna. För att I det finns en ännu större big bad som har gjort allt detta med yeah. hans eh, mentalitet. Ofta yeah. så för det, eh, oftast är en big bad, ja, okay, jag behöver revansch. Yeah. Hämnd är allt jag vill ha. Eh, och för hämnd så måste jag vara starkare än vad Aquaman är. Precis. och Vem är det då som kan ge mig det? Då är det någon som bara så rakt öppet skriker och säger att ej, vill du ha makt så har jag det till dig. Liksom. Du behöver bara göra det här. och Han gör det mer än frivilligt och bara mer eller mindre då släpper lös yeah. den här. The, the actual big bad. Men det är som du säger, det är de sista typ fem minuterna i filmen. Ja, jag kunde nästan varit utan det. För jag blev lite besviken. För jag tänkte, shit, nu är det bara 20 minuter kvar. Mm. Nu äh, växte den äh, här till liv, liksom demonkungen från förr. Yeah. Det här har de inte tid att lösa. Det här är ju, alltså, för det var så himla stor fight innan det. Jag tänkte, yeah. ska de ha ett stort liksom, third act? Ska de ha ett tredje third act slag? Yeah, ja, liksom, men det blir det Men som tur var så kunde de lösa det hyfsat fort. Ja. Yeah. Uh, vilket jag tyckte då också var en liten cop out. Liksom, får de sätta upp att så här: shit, det kingdomet är tillbaka. Yeah. Och så bara händer det inget med det. Nej, alltså rakt upp och ner så är det är liksom Båd, alltså han, hans folk och hela den staden egentligen är ju då frusen eh, i både tid och rum och allting, yeah. både med magi och is. Eh, och Hade de inte värmt upp planeten alls överhuvudtaget så hade de ju liksom aldrig kommit åt detta. Nej. Eh, så det är ju därför de har vulkaner och det är därför de, har därför de använder, de ett stort raffinaderi på vulkanen yeah. som egentligen bara värmer upp allting. Eh, Jag vill bara säga där, apropå att de bränner upp det här jäkla bränslet. Mm. Det var ju inte det det gamla kungadömet gjorde. Det. De använde det ju i sin teknologi. Ja, de använde ju energin av det liksom. och, så, och, så, och så är det en sidoeffekt att det förorenar. Nu gör de det med flit. Bara bränner upp det. Så det är väldigt kunden, medvetet. Liksom. Ja. Innan man får reda på det i filmen så tänkte jag hela tiden att ah, det måste bara vara en sidoeffekt. För han vill egentligen bara döda Aquaman. Det, ja. han, han vet inte vad han gör. Tji fick jag. Han, han, han var så dum. Ja, fast... Han hade inte behövt göra, göra det Det är ju både ja och nej. Det, det är ju inte bara hans vilja som får det att göra på det nej. sättet. Det, det, för det, det får man ju reda på the sen. Super big bad liksom. Absolut. Yeah. Men det, det är så att säga, det får man ju reda på sen. Yeah. Först så tror man ju yeah, bara att ja, han är bara dum i huvudet. Han, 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 han är bara yeah. drunk on power och yeah. alla de här sakerna. Menar, han liksom. bor ju också på planeten. Han, han borde, det det han borde <laughs> vilja ha den. Till slut där, alltså, i början så kanske han, om han hade inte hittat treorden. Då tror jag det så tror jag han hade typ stannat vid en viss... För att mm. han vill bara ta ut Atlantis yeah. och han vill fortfarande kunna bo yeah. i världen. Eh, men han... han äh, Korrumperade ja yeah, ledde till att det ballade ur. Ja, yeah, och då, då såklart, den, The Super Big Bad vill ju göra allt yeah. för att bli utsläppt igen. Han vill ju ha sin frihet tillbaka liksom, För han vill ju fortsätta det han gjorde för, ja vad det nu var tusen år sedan. Jag vet ja, inte för... hur länge sedan det var. Ja, men det var. Jag vet inte ens om de egentligen säger exakt hur länge sedan. Nej, men det var thousands of years. Jag ja, vet men, inte. ja men tusentals år. Ja. Det var liksom inte så att de sa så här var... tusen, men... tusen, åtta tusen ja. liksom. Utan det var så tusentals år. Ja, jag tror det. Eh, som, och det är också så imponerande. För det är, i, i typ 99% av allting som är sci-fi eller fantasy eller som har magi rent allmänt. Ja. Så brukar man ju prata om att maki, äh, maki, magi... Magi? Äh, att det liksom blir försvagat över tid. Men den här magin verkar bara så, nej. Den har ju varit frozen in time. Ja, yeah, den bryr sig liksom precis. inte så. Uh, men att man smälter isen runt yeah. den, då fallerar den. Och sen behöver de ju såklart kungligt blod. Ja, de del, ja, Det var ju tvådelat. Värme och blod. Ja, yeah, för först så magi frös dem och sen så allmänt så frös det ju runt dem. Ja. Alltså planetens effekt bara av att äh, vattnet frös runt dem liksom. Uh, och det var inte magiskt egentligen, så alltså, det var det han kunde bryta ner med, yeah. med värmepumpen då. Uh, uh, vi kan kalla det en värmepump. Den är ganska stor den jävla, det där faneriet, yeah. alltså. Det är gigantiskt. Alltså det är terraforming. Ja, yeah. absolut. Den röken som kommer från den vulkanen är verkligen yeah. så. Här... Vi hade behövt det på mars. Ja, ja precis. Värma upp det lite. Det är lite <laughs> kallt där uppe. Alltså. Det är ju det. Ma ska vi säga något om ska. Vad tyckte vi om så här filmen alltså... nu med spoiler? Ja, men vad gillar vi? Vad ogillar vi? Det, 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 det som jag tyckte var lite intressant ändå. Det var för så här, de första tio minuterna så kändes det som så här, okej, okay, han är typ 16 åring i en 30-årig mans ja. kropp. Och det känns lite löjligt introducerat. Och det kändes lite, jag fick så här, Thor fyra vibbar ja. För man bara sa, okej, okay, det här är lite löjligt. Det är lite så, halv, ja. tur man hand. Men sen, sen liksom, det byggde ju uppåt, det byggde framåt. Och när de väl släppte ut Orm i fängelset. Och han, för det, det, det är ju där han går lös och är lite sig själv. Det är, yeah. så, det är inte så att han skickar ut sin advisor eller frågar nej, sin nej, fru det om jag detta. Jag utan så fort eh, sonen blir kidnappad yeah. med eller mindre, så är det bara så här, okej okay, nu, nu gör jag allting själv. Yeah. Det är bara så, nu släpper vi ut Orm, han tar med honom. Yeah. Eh, han kan eh, svarta marknaden och alla de här sakerna. Så nu yeah. går vi vidare dit och sen så bara fortsätter det flyter det på liksom. Yeah. Och vi får några sådana super, superhjältefighter. Jag tycker ändå den undervattensfighten på Black Market är ganska okej. Okay. Det är bra, ja absolut. Det är liksom så, det, det är lite... Det, det är bra... Men det var rätt snabbt också, det är rätt brief. Ja det är rätt brief, men ja. det är den här brawl fight-scenen ja. man får i en bar typ. Ja. Fast de har det under vatten och det är ja. äh, fiskfolk istället. Liksom, ja, det. jag gillar att han löste det med den här äh, dykarhuvan, masken. Ja att luft, för han ja, det, det, också så här, så, ja. För det är också såhär omvänt. För i vanliga fall så brukar du ta på yeah. den och så pumpar du upp vatten i den istället. Men han pumpar yeah. ut vattnet så att han Det, det är som om, vad heter hon, Cindy i svamp på Fyrkant. Alltså mm. bävern. Mm -hmm. Som lever under vattnet i yeah. en kupol av luft. Yep. När hon är ute så har hon ju en dräkt. Yep. En typ astronautdräkt. Om hon sätter den på en av fiskarna så sker samma sak. Yep. Hon kan instead of murder everyone yep. med den. Hon kan så att Hon har, hon har ja. luft som inte är blandat med vatten. Nej, men så det, och jag vet inte jag, jag, det är ju så att jag, sa, jag gillar ju Star trek ja. alltså så här om vi så ja. säger med, med lasarna och liknande. Jag har ju alltid tyckt att de här jävla gigantiska kanonerna som är runt Atlantis. Ja. Att de är jävligt coola. Ja. Alltså så, så en det... en grej jag gillar på, på de fighterna och liksom, uh, skeppen och sådär. Mm. Den teknologin. Jag ska återknyta nu till något vi snackade om innan. Mm. jo Atlantis-filmen. Ja, ja, ja. Alltså den gamla teknologin de hittar, mm -hmm. den är lite såhär steampunk eh, yep. utseende. Och det yep. är deras såhär ubåtar och de här små poddarna och sånt i den filmen också. Mm. Alltså det är, det är väldigt såhär, det, det är inte så likt egentligen men det är samma känsla. Tycker ja, jag. Är. Disney Atlantis <laughs> en gamla får jag lite så här Maya Indian. Ja. Stuk på farkosterna. Liksom, jo, så. Ju deras ja, men nu menar yeah. jag människornas farkoster. Jaha, alltså, du tänkte så. Ja, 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 för för ja, ja, ja. den är ju sci-fi, fast med gammal teknologi. Alltså, yeah, yeah, det, det är yeah. en ubåt som vi aldrig skulle kunna bygga. Nej. Alltså, det är rätt så friskerade Och de är yeah. framförallt väldigt coola. Yeah. Alltså, det ser skitfett ut. Det det. Och jag fick samma känsla, för det, det är ju fossila bränslen. Yeah. Och det är det här också. Yeah. Så det blir den här så här, vi, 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 vi eldar med kol, ångmaskinskänslan. Fast exact. det här är så här, i, i, i då, man filmen så är det då mm. mer sci-fi ångmaskiner. Ja liksom. men exakt, det är det, det, verkligen det, det, så. Det liksom några steg till. Det typ men, men det är fortfarande den känslan. Ja, yeah. för det är, det är typ gammal smutsig teknologi. Ja, man, som exakt. användes. Som används på ett sätt. Som är typ sätt. så jätteomodernt nu för yeah. Atlantis yeah. i sig. Att de, har ju, de är ju ganska långt fram i utvecklingen mm. rent allmänt. Liksom. Hade de börjat utveckla saker på land så hade de ju varit ja. Tony Stark i i Ja och de typ, säger liksom. det också. Vi, vi slutade använda den här smutsiga teknologin bara för att den förstörde ju för fan planeten. Exakt. Så de, är, i slutet så ska de ju rädda världen för de har ju, de har ju redan lyckats egentligen förstöra världen. Yeah. Med, med, yeah. Liksom, med att höjda temperaturer, höja, temperatur, höja yeah. vattennivå och kaos, väderfenomen. Alltid yeah. kaos. Yeah. Allt och, och, och då slutar du med att, ja, okej okay, Atlantis reveals itself, det ska hjälpa till. Och då är det ju såklart de, har ju renewable energy. De, mm. de, de här, här har ni ett Atlantis batteri, sluta med vad ni håller på med, färdigt. Yep. Och, och, yeah. och så åker de hem igen. <laughs> yep. oh, nej, för, för så kan de hem igen. De var ju där för tusentals år sedan. ja. ja. nej exakt. Eh, och det är som, den, den teknologin som vi ser i, oh, ser vi det? Ser första filmen? Alltså när Atlantis sjunker. För det är det nog ju... någon form av um, scen på det. Ja, för det är ju när um, King Atlan använde sin 3 för att experimentera med energi. Och ja. så exploderar he typ hela en och allting sänks. Liksom. Och där är det ju såhär tvåbenta maskiner som går runt. Och det är ju jättelångt innan vi människor ja, börjar göra någonting. Jag tror det är långt innan i slutsamhället. Jag kommer inte ihåg hur långt innan, men det var, det var ett tag innan. Alltså, um, jag tror... Och nu blir jag osäker på om de säger årtal i den Nej, här tror, filmen. Tror, tror de det. Men, men när de pratar om den här the lost Kingdom, alltså mm. det gamla kungariket med den kassa teknologin. Yeah. Så säger de att they were banished just before typ, the great fall Eller något i den stilen. Och det är väl när allting sjunker. Yeah, that Och that innan thing. dess Atlantis, yeah. alltså alla de här kungariken var landkungariken mm. innan. Yep. Det, sen har de bara råkat utveckla. Då, I och med att de sjönk och hade teknologi. Och, yeah, eller yeah. är vi lite halvmagiska eller vad fan. De är lite allt möjligt. Ja, <coughs> yeah. ja, de har ju magi och de har ju teknologi yeah. de har ju allting. Liksom. Uh, så så, yeah. på den vägen. För de är ju inte mutanter eller, jo, eller ja. de kanske alltså, blir det tekniskt. Yeah. Alltså, så. För det, de utvecklar ju möjligheten under vatten genom yeah. generationer. liksom yeah. uh, Och teknologi på samma gång. Yeah. Uh, för de använder ju egentligen inte magi i vardagen på det sättet. Utan det är ju mer i strid. De yeah. Och de magi. kan ju inte vara på land. Uh, Nej det är bara kungligt blod. Yeah. Som klarar av det. Vilket också är lite märkligt. Vad är det för breathing som har skett där genom åren? Vissa av dem är ju fiskar. Yeah. Med två ben. Yeah, det så, så det så. är det lite så... Äh. Yeah. <laughs> Nej, men Högst det, och Men. Uh... De som är människoättlingar. Ja, jag är lite fundersam på det också. Så här, yeah. Hur har den utvecklingen gått till? Yeah. Är det naturligt eller, det den eller? Har, har det blivit fel? Hur blev det de här smarta fiskarna? Vem satte på den första fisken? <laughs> Vem, ja, vem, vem, vem är skyldig? Vem är skyldig? Eh, för det är lite, vi har ju kräftdjur och liknande också. Ja. Alltså i första filmen så ja, är ja. de ju den armén med kräftor. Just det, och, liksom. och nu har vi en sidekick, eller så här, en, där, där är en ja. person som är krabba. Uh, ja, det är han ja. väl, tror jag. jag tror det. det är lite svårt att se när de ja. är i Precis, det, ja. men han... Ja, han han, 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 han säger att han har förmågan att äh, få sin klo att växa tillbaka. Och äh, med så, eller jag vet i alla fall, jag känner till i alla fall en krabbart som kan göra det. Yeah. Jag vet inte om det är sant för att typ kräftor. Humra kan jag göra också humra, en kan jag, göra, tror jag. jag tror han är en humra okay. Men ja, han kan också vara en krabba. krabba. Ja. För det är den generalen som de kapar Precis. armen på i första filmen. Exakt. Yes. Yes. Yeah. Och det tog honom x ja. antal år att växa utan armen yeah. igen. <laughs> Spoilers, det händer igen. Ja, yeah. yeah. <laughs> yeah. det gör det. Yeah. Not again. Yeah. <laughs> Uh, en, took uh, me years to en annan sak jag tyckte var lökigt med den här filmen. Mm -hmm. och jag, jag reagerar på hur den slutade. De absolut sista fem sekunderna så är det så här. Alltså det byggs upp till så här, Det är ett så här långt tal. Han har inför FN. Inför hela världen. Ja, inför hela världen. Yeah. Men jag är inför... Uh, och yeah. så där, världssamfund. Yep, liksom. Och allt är väldigt allvarligt. Yep. Och sen går det från väldigt allvarligt till så här. I'm Aquaman bitch, woohoo! Liksom, och så hurrar han och hoppar, hoppar iväg och fjär, börjar fjanta sig som att det var såhär, ett mcdonalds barn yeah. uh, Och det tar ut mig, för det är en seriös plats och han är på en alltså, yeah. och han kan vara seriös i filmen. Och mm. han, alltså, det stämmer inte för hans karaktär, även om han kan fjanta sig. Så Men... Han är så smart att han inte hade gjort det där. Nej, och det är exakt det jag känner i första delen, alltså de första sekunderna i filmen också. Mm. När ja. han kommer med sin liksom trogna häst ja, precis. och alla och så de här, här. I can och, talk to fish. Yeah, I'm the king of the ja. ocean. Ja, och så precis. bara I can talk to fish. Ja. Man bara, det okay. börjar ju med I can talk to fish, typ. mm. det är typ de första meningarna. Mm. Och det blir så att det blir så här en bookend. Alltså Det, det börjar alltså, och slutar med det. Allt däremellan är helt okej. Okay, ja, precis. Men fan. det blir den här väldigt så konstiga ja. början och slutet. För det Hur vill du att den här ska kännas? Liksom. Det finns ju, jag är, så här, jag är sjukt nyfiken på om om de har kollat på internet. för yeah. Det har ju varit en sån här meme om att. Okej, okay, Batman intervjuar folk till Justice League. Yeah. Så bara, men Vad har du för krafter? Så bara, ja, men jag kan prata med fiskar. Ja. Yeah. Okej, okay, har du några mer krafter? Bara, ja, jag kan prata med fiskar. Och så liksom så, det är det enda han så här, tekniskt sett i slutändan kan. då Det är yeah. hans enda kraft, yeah. Han kan prata med fisk. Uh, och, det är, liksom så. Uh, och det, det är ju den typiska de, när de börjar där. I första delen av filmen så säger oh, jag kan prata med fisk. Yeah. Och de tar upp det så sjukt tydligt så det känns som att de liksom har antingen sett det av fansen eller fått yeah. den informationen utifrån och så bara, I can talk to fish. Ja för jag såg någonting såhär i trailern att såhär, Oh they actually did it. Ja nej, men typ yeah. så. Så det, det känns lite, för det, då är det ju samma, de har präglat in det i början. Yeah. Så har de präglat in Warner Bros äh, yeah, skämten fr i mitten. -skämten. Och så avslutar de, det är säkert också någonting yeah. sånt som jag bara inte har sett eller inte hittat liksom. Yeah. Så, och visst, det är ju lite fanservice. Och, jo, men det, det är fel. Men det, det fanservice. förstör ju liksom lite filmen också. Ja. Så det blir lite fel. Så att, eh. det, men det, det känns som en sån suit som bara så. Ja, ah, men vi måste ha fanservice och då gör vi så här. Ja. Man bara, men det är inte fanservice. Jo, det är det. Och så bara har de gjort det liksom. Jag blev blivit till det. Ja. Så ja, jag håller med. Det, det är en väldigt konstig början. Ja. Det är ett helt okej mittenstuk. Ja. Och sen de sista sekunderna, fem minuterna är också så här. Huh? Ja, vad gör ja, för det går ju väldigt fort fram, typ. Det sista allvarligt. Ku kungdömet släpps lös. Yeah. Den ondaste människan i hela, i hela, på hela planeten släpps lös. Han exploderar och dör. De har ett jätteseriöst eh, samtal med världens ledare. I'm fucking arcomen. Ja, yeah, fuck yeah. Och så bara... Man yeah. <laughs> Vad hände där på What? slutet? Hang on. Så det, är... Men det, det är så här, en av de här sakerna passar inte. Nej men lite så. Och... Det är lite så, fem och or... yeah. fyra elefanter. Yeah. Uh... Fem är fler än fyra elefanter. Exakt. Yeah. Jag är bara så här, vänta, yeah. vänta That's not how it goes. <laughs> <laughs> Tack Någon... uh, Nej men så det, är... men det är också den här. Visst, det är ju det vi kommer ihåg. Yeah. Alltså du och jag som tittar på den. För vi, vi har sett alla troper. Vi har koll på allting överlag yeah. rent allmänt. Uh, eller det mesta i alla fall. Så vi liksom säga okej okay, det som är i mitten nu typiskt ja, det var väl ganska okej, okay. det var inte jättemycket karaktärsutveckling, ja. det var väl hyfsat och så. men de här sakerna som, som verkligen då står ut i våra ögon. Men kanske ingen annan tänker på. Nej, men jag vet inte. En sak jag tänkte på när det hände, det här slutet. Det mm. var att de försökte göra presskonferensavslutningsscenen från Iron Man 1. Förutom att här, här är det inte en grej. Nej. För, han, han kommer dit mm. som en representant, han är mm. kung av Atlantis. Alla vet yeah. det ingen hem han har ingen hemlig identitet. Det är ett Akran, val Akran, liksom. har ingen hemlig identitet. Nej, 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 han bara såhär, det är hans jobb. Han, yeah. liksom... Kungen av Atlantis. Ja, här, så, så det blir så här. det är också ytterligare en nivå av att det inte passar för att det make any sense heller. Det, det är inte logiskt in i universum. och det, grejen är där också att det här har de ju gjort med Black Panther. Ja. Yeah. Så det kan ju vara så att de vill säga, men vi vill också ha en Black Panther. Ja, men det är inte samma sak. Nej, det är sjukt långt ifrån, men han gör ju också samma sak. Han pratar ju med nationerna. Han liksom ja vi vill dela med oss, vi vill förbättra världen, vi vill dela utbildning. Han avslöjar ju inte att han är Black Panther där heller. Nej, okej. Så han gör det bara som Inte för hela. Det är ju jättemånga som vet att han är Black Panther. absolut. Så till slut så kommer ju yeah. folk veta det. Men ja, nej, här är det, här är det lite mer uppenbart yeah. så. Här är det så här, okej, okay, han är Aquaman, yeah. han är kungen av Atlantis. Uh, han är uh, halvblod, halv, uh, halv så att säga, yeah. en människa, Atlantier. Och nu vill han ge goda saker, teknologi, yeah. liknande till människor liksom. som du sa, här är batteriet, varsågod. Yeah. Sluta med det ni gör liksom. uh, Implementera detta så går det jättebra. Men det, grejen är också, när, när de gör så, så alltså är det så här, men... Så, så nästa DCU-film kommer då vara typ framtidens människor? För att om, om, om vi i dagens samhälle yeah. hade, det, det, det kommer någon från vattnet eller från rymden eller vad yeah. fan så bara så här, här, du får den renaste, starkaste energiteknologin yeah. som finns. Det blir vi, vi hade bara så, det hade bara exploderat. Yeah. Vi hade typ utvecklat hur mycket grejer som helst. Men när människor går lös på teknologi så, det bara händer ju. Yeah. Det märker vi i krig. Ja när, när vi måste. Vi ut... ja, när vi då måste. När det finns pengar. Ja, när det finns pengar och när det finns en fiende. Ja. <laughs> så det, liksom, nästa film, tekniskt ja. sett då, så borde ju hela mänskligheten bara så explodera. Ja. med Atlantis det att det det finns ingen nästa film. Nej, för nu är det slut. Precis. Så man bara så, okej, okay, kommer ni rulla om detta? Ja. Kommer det liksom försvinna helt? Kommer ni ignorera det? Kommer det så? För då kan de ju göra detta. Ja. Då kan de ju så, ja, men vi avslutar filmen på detta sättet, för vi kommer ändå inte fortsätta. Och så får vi som tittar så här, okej, okay, vad tror vi? Kommer, kommer det vara sci-fi? Kommer det utvecklas? Kommer vi gå under? Kommer vi liksom göra en ny atombomb med den här nya energin? Eller kommer vi använda den för att faktiskt utveckla mänskligheten? Liksom? Och så har vi, får vi yeah. tänka ut det yeah. själva, liksom så. om det är det de har tänkt eller om de kanske bara så... De, de tänker inte ens nej, på nej, att... Jag tror de skiter i. Det finns ingen anledning att överhuvudtaget spekulera i det. Nej, nej, alltså det, det, det är väl det som är grejen. Jag sa, jag själv tycker att det här borde ju... Men de bara... Äh, nej, äh. De och bara, nej. Det här är en cool avslutning, vi köper det. Ja <laughs> <laughs> så. Det är också roligt för det här är ju då också en av de bättre filmerna i hela serien. Ja, ja, ja. Så nu vill, nu vill man ju se mer i serien. Ja, <laughs> alltså, det är ju liksom det som är grejen. Men samtidigt så ska man ju avsluta på a high note. Mm. Så det är, ja. det är ju dags. Ja, så är det ju. Vad säger vi i Men... betyg på den här. Om vi inte har något mer jättekonkret. Nej, det är, det är om framtida DCU, så det är inte om detta egentligen. 6,5 det, det nästan sju Alltså inte riktigt jag, men mot, mellan 6 och 7 Ja, så jag känner liksom 6,5 uh, ändå <laughs> men, så. Uh, mm. Men då sätter jag sju och du 6,5. Jag men är med lite det. on defense men när du är i närheten så jo, kan säga... men det alltså, för det, den är yeah. bra. Vi har några sådana saker som sticker ut. Alltså som vi märker allmänt som film, för mm. när jag väl bara sa, okej okay, ja. det första var skitledigt, alltså, vad är dynamiken mellan de två Jag yeah, det är, är jättebra. Alltså, jag, vet... jag är en fan av bad boys. Yeah. alltså filmerna boys liksom. yeah. Ja, för det var ju lite det. Ja, yeah. och, liksom och det gjorde de bra, yeah. skådisarna gjorde det bra ihop och de hittade liksom särkopplingar som var vettiga. Det var yeah. inte så att han bara på en whim, ey, jag ska ta med mig orm. Hade kontakter ja, med ja, det undervärlden. Fann, det, fanns och det fanns en mening det här. med det. Ja. Liksom, så här. Och Han behöver hjälp ja. och han måste göra det stealthy. Ja. Och Orm är inte kopplat till någonting för alla tror att han är i så liksom. uh, so It made sense. Ja. Och de karaktärs Orm karaktärsutvecklades skitmycket. Ja. Aquaman typ ingenting. Han, han utvecklades nej, typ inte han, som person alls. Hade, hade Aquaman vuxit upp under ja. filmen så hade det fått det sjö. Ja. Okay. Men. Ja. Som, för han är nej, den stora huvudrollen. Liksom, ja, så. Ja, men han det, är fortfarande nej, så här. Latcho 16-åringen ja. när han, han är, är färdig med Han menar position att eller någonting heller. Nej, han, är så, han bara... Uh. Jag tänkte, ett tag i filmen så uh, tyckte jag det verkade som att... Fast nu verkar Orm ändå vara så här. Uh, accepterad som the good guy. Och mm. de har konstaterat att Arthur inte ens vill vara kung. Nej, nej. Uh, nej, nej, nej han... ja, men då, då kan Orm ta över. Det är inte nödvändigtvis så att han vill invadera Nej, nu är det ju land. lugnt liksom. Precis. Det, det är liksom, nu har ju han bytt inställning, han har kommit under med att Nej, men, okay, världen är inte så jävla farlig och det, jag behöver inte ta över allting. Vi behöver inte invadera land och, är allt, är. och allt och rike liksom. Bara redemption story. Ja, men så, som sagt, Orms utveckling är skitnice. Ja, det, jag tycker att de har gjort det väldigt bra. Ja. Uh, hade kommit utvecklats mer så hade den fått högre betyg ja. från min. För det ja. vi gillar, ja. både du och, du och karaktärsutveckling. Ja. Så är Sen samma, samma där, Manta inte så mycket karaktärsutveckling. Han blir, bara han, samma hela tiden. Ja men exakt. Han blev yeah, bara ondare. Yeah, yeah, alltså ja, och men... in i det sista också. Yeah, ja. Nej men verkligen. Ja. Yeah. Så nej, det yeah. var också lite så. Nej, det, men, det är ingen men... annan karaktär egentligen som jag kände som är med som är nej. så här. Nej. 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 Så sju och sex ja. och en halv. Fan var... Värd att se. Fan vad bra ändå. Ja, yeah, se ja, men... den här. Glatt avslut ja. skulle jag vilja påstå. Ja. Faktiskt. Av denna delen av DC. Definitivt. Ja. Då går vi in på nyheterna. Ja för fan. Men först ska jag säga att ni ska gilla, kommentera, ge oss recensioner, kommentera på YouTube. Det är, det är roligt. Ja, segmentet det. Månadens, ja. Nej, månadens ämne blir detta segmentet rent eh, allmänt. Precis. Och vill ni lyssna, skippa nyheterna så kanske nästa segment är mer intressant, jag, det är det igång just nu. Men ja. det tar vi då. Det tar vi då. Nu blir Men, nyheter. det nyheter. Klunky. Då ska ni vara välkomna till nyheterna. Ska du eller jag börja? Du har kortnyheterna och jag yeah. har huvudnyheterna. Jag, jag kör lite tre snabba. Uh, ja. Intressant och ja. roliga i och ja. för sig, ja. men ändå tre snabba. Ni ska uh. vara, vara välkomna till nyheterna, sa jag det? Och jag är Johan och du är Isak. Yeah. Yeah. Uh. Ja, det, ja. Det, om, om man är ny till detta så ja, detta är ett eget segment som släpps separat, nyheterna, heter detta. Yes. Jag brukar dra lite teknologi och vetenskap och detta är det definitivt båda. McClunkey. Till att börja med så har Japans månlandare som träffade månen för ett litet tag sedan överlevt första månnatten. Ja. De flesta som har landat på månen de senaste tio åren har landat lite snett. Ja. <laughs> det är det inte alla som har gjort en perfekt landning? har uh, ja, det är lätt Kalkylationerna är insane. Ja. Det är som man tycker så här, men det är bara att skjuta på en raket. Nej. Nej. Det, det, uh, det. Och månnatten då, det är ju alltså rotationen runt solen. Och den är lite längre än vad vi har den. Jag tror det är en vecka eller något sånt innan. För det, det är så här, 100 grader. När solen är framme alltså minus 130 när solen inte är framme. Så det är en viss skillnad där. Ja. Och det är under de minus 130 som de fick lägga den i sömnläge för att den inte hade... Den hade landat snett. Solpanelerna här fick inte tillräckligt med sol. Så de var tvungna att dra den i sleepmode. Men de fick kontakt med den igen efter att den roterade. Så nu kan de börja använda den. Kan de skicka runt den lite på månen. Jag vet inte exakt vad de ska göra med den. Det är ju en japansk probe. Ja, så och inte så ingen, samma... ingen vet. Kan kommunicera med Japan eller? <laughs> <laughs> Nej, alltså så, det är absolut. Men det är, det är först nu vet. den kommer ut. Så nu vet jag inte vad de ska göra. Om, ja, de, om ja. de kan fortsätta med det de tänkte. Eller om de liksom får, får ge upp då. Den har överlevt en natt, men det behöver inte betyda att den, den mår jättebra. Och det kan, ju, det kan ju ta typ en vecka att göra alla tester. Innan man det full tar ju ett tag att skicka signalerna och få tillbaka all information. Du bör kolla att allting ser rätt ut och sen så köra på efter det liksom. Ja, Japan, alltså alla världens länder yeah. gör ju någonting känner jag i rymden just nu. På ett eller annat sätt. Om det är mot Mars eller om det är... Eh, det, det var är väl manen igen. Ja, det var äh, någon som tog emot en meteor nu under yeah. senaste dagen också. Precis. Och, eh, och lite sånt. Jag skick, skickade inte SpaceX upp... Ja, yeah, det var också någon vecka var. Var veck sedan. Yeah, yeah. För, för NASA's räkning. Yeah. Ja, och de, håller ju, de håller ju på själva målen, också. Med raketen yes. och de olika stadierna för att få det så bra som möjligt och så snabbt som möjligt. Yeah. Och det ja, det ja. Väl snart dags för nästa modell eller Ja, yeah, exakt. Det är det de håller på F6. med nu. Nästa modell av stegrad uh, Ja, jag vet faktiskt inte. Men. En kollega på jobbet har koll. Han ja. följer typ allt sånt. Ja. Men jag, jag har inte förhört honom än. Gör det. Vi kan prata om <laughs> ja, det, jag det. jag får göra det. Jag får förhöra honom om SpaceX. Eller han tar det mesta av rymden i och för sig. Men han, mest SpaceX. Men det var den. Den är lite snabb så. Kul, kul. att de kan fortsätta ja. med sitt uppdrag. MacLankey. Så hittar de också någonting ganska spännande här. De har hittat en fossil. Som är 240 miljoner år gammal. Ja. Och den hittades ganska lägligt nu under det kinesiska nyåret. För det är ja. mer eller mindre en drake. Ah. Eh, så det är alltså en, en 16 fot lång dinosaurie. Som, om inte jag tänker fel, så levde den under vatten. Men den har en väldigt lång nacke. Så den, den ser lite som ut som den traditionella, inte våran västländska alltså drake. Utan kinesisk drake eh, den kinesiska avlånga draken Och har... det är ofta en good guy i deras kultur. Det är en god yeah. grej ja, exakt. Eftersom de är europeiska lagarna som är fucktards. Eh, lite så ja. Ja men de äter folk och ja, bara och så, eldar så, saker och samlar och, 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 glimtande ja. saker typ. Som sagt, de har hittat den här sedan tidigare, 2003. Så har de identifierat arten så att säga. Men den här är en av de mest kompletta de någonsin har hittat då. Och då är det, vad är det den heter? Det är alltid sån här helt... Helt intetsen namn. Ja. Det är Dino... Cephalosaurus borde det bli. <laughs> men, men ja. Vilket då betyder? De yeah, betyder äh, du, jag tänker inte översätta. Det. <laughs> det står faktiskt inte vad det betyder. Det um, gör inte det. Du nej, det brukar inte vara så här. Nej, men det är, um, är typen i ja. sig. Uh, och som sagt, de har hittat den tidigare. Men det här är det mest kompletta. Uh, och då är det är då, den är då nästan 16 fot lång totalt. Hela, hela skelettet liksom. Och det är nästan alla delarna. Så du har nästan hela nacken. Uh, du har huvudet, uh, stora delar av svansen. Och det är alltså då, nacken är då 32 separata kotor. Oj! Ja. Yeah. Det, det, det är många kotor. Det är lång, giraff mm. liksom. Herre. Vi snackar, det är nacke. Och det är bara nacken? Det är nacken, ja. yeah. exakt. Det är bara nacken. Och den är alltså då, nacken är alltså längre än kroppen och svansen tillsammans. Vilket är då en absurd kombination av... Okej! Okay. Yeah. Ja. Det, det, det blir udda men dagens biologiska... Det bilden jag får i biologiska... huvudet är helt fakt. Vi har, yeah. vi har ju sett de, de här... Lite Loch ness det, actually, det är lite Loch Ness, faktiskt. ja. Exakt. Men jag tror det här är grunden till Loch Ness. För att yeah. eh, den bilden sista där, det är ju från nationella museet i Skottland. Yeah. Jaha, ja. Ja, så it sorry. makes sense. Yeah. It's a Nessie. Och sen... Det här, det, Grattis Kina. Ja, men... Ja, ja precis. Det är, ni, vi hittade draken. Yeah. <laughs> Eller eran draken. Det är ju bara coolt. Rent allmänt. Det är lite mer historiska fakta. Och det är så här 240 miljoner år gammalt skrätt men bara okej, okay. eller fossil, det är inget skelett. Alltså, ja, det är ett men det är ju fossiliserat, så därför det, är den det en fossil. Nu är det sten, om man ska ta Lite så, det. det är tekniskt sett ja. inte ja. ben längre, så det är inte fossil. ett skelett liksom, ja. utan det är sten. No kalcium. No eh. MacLankey Och sen så jättesnabbis, som jag inte ens tog på telefonen. Hur eh, snabb då? Sci-fi typ. Sci alltså, ja. Lenovo har gjort en laptop med en ja. genomskinlig skärm. Okej. Okay. Så, det så du kan se den så nu, se rakt igenom den. Liksom. Nu är det här de här pensionsreklamerna på tv sannar Där de har J så här De drar ut så här en genomskinlig pappersliknande yeah. skärm. exakt Okej, vi är där nu. Ja oh. Men det är ju såklart det är en prototyp och ja. de måste utveckla saker och ting. Ja, och Den är säkert det, inte användbar alltså, för någon och när den väl släpps så kostar den 150 000. De kommer gå sönder efter en vecka. Yeah, och det, och ex ex de de det. Ja, exakt. Alla de här sakerna. Så det är ju bara så, ey, ja. coolt. Ja, nej men det är, grattis Lenovo. Grattis Lenovo, gratis Lenovo. Ja. verkligen. Men det var det. Det var Häftigt. de tre. MacLunke. Då har vi vår stora Hollywood-nyhet för uh, den här morgonen. Och det är lite en, en liten prata om MCU, där det har blivit lite, de um, har gått ut och uh, bekräftat saker. Ja, yeah. det har varit mycket spekulationer. Yeah, ja, det har varit mycket, och, och mycket spekulationer. Här, vi tror att efter... de gör så här och så här, för så här och så här och yeah. hoppas att det vänder nu. Och så där. Men nu har de bekräftat att de kommer fokusera på quality over quantity mm. approach, som de själva säger. Det är så här, vi har rubriken. Disney CEO confirms one key change to the MCU movies in 2025 and beyond. Mm. Och då är det att de ska göra färre saker och göra dem bättre. En, en del av detta är att de ska också fokusera på sina huvudfranchise. De ska bli mer ja. franchise-orienterade. Som i fas 1 och 2, då var det liksom att... De stora namnen fick sina trilogier. Och mm. de kom rätt regelbundet. Yep. Liksom vi hade Thor, vi hade Captain America och vi hade Iron Man. Yeah. Det är liksom de tre stora trilogierna. Och det, det, det var det jag alltid antog att de skulle fortsätta göra. Ja, för det, det var har de ju inte Avengers och så. Ja, nej precis. De, för de det. har ju gjort delvis. Men, men de har varit långsammare mm. med det och det har blivit för, för mycket spridda skurar. Ja, men det fuckade ju när Bob 2 tog över. Ja, det var så ju så. Blev det ju. Yeah, yeah. Men nu ja, har de då bekräftat att de ska sluta med det. Det nu då. Yes. Alltså. De har redan börjat. Vi kommer att se de första skillnaderna 2025. Ja, de planerar ju ett år i förväg yeah. så det här året är redan yeah. klart och färdigt. Och en, en grej då som de då bekräftar ytterligare är att väldigt mycket av det som de hade redan, Redan var klart, det var rap production. Mm. Har de öppnat upp och gjort reshoots och skrivit om. Ja, och ja, ja, och ja, ja, de ja. sakerna som de inte börjat Filmen, som där är manus. Har de också gjorts rewrites re nu. Yeah. Och så har de då delayat vissa saker. Och uh, fast trackat vissa saker. Och då är det till exempel. Uh, Captain America Brave New World. Den var, yes. där den var res reshoots. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Uh, Även om uh, den var previously wrapped. Som det står. Mm -hmm. uh, så det var en av dem. Uh, även uh, Daredevil Born Again. Där har de filmat yes. nästan hela säsong 1. Ja, de har klippt bort typ två tredjedelar och filmar om nästan Jämtliga. hela. Och det ja, men är också... då tar de det på allvar liksom. Ja, Verkligen och så. Ja. En stor förklaring har varit att Kevin Feige har varit väldigt mycket den drivande kvalitetssäkraren. Och när de gjort så himla mycket ja. så har han inte kunnat vara så fokuserad på varje ja, sak. Han är ju bara en människa. Precis. Så, så det. det här kommer hjälpa till med det. Ja, skitbra. Ja, det visar ju också på att de tar det på allvar. Att de liksom inte bara så, ja men det som redan är klart är klart. Utan att de yeah. sa okej, okay, allting måste passa in i detta nya nu. Så då det vi behöver göra om det var. Och då, de sakerna som kommer nästa år. Mm. Då Captain America Brave New World. Thunderbolts blev Just så det. delayed Och där yeah. har de gjort samma sak. Re, massa reshoots. Yep, yep, yep. Sen The Fantastic Four. Har de inte börjat spela in än. Nej. Och den skulle komma sen 2025 eller tidigt 2026. Yep, yep, yep. De har precis bekräftat att de har sina sconesar. Det skulle också kunna vara en nyhet idag. Det hade jag faktiskt glömt bort. Men det blir Pedro Pascal som Mr. Fantastic. Mm. Sen minns jag inte de andra. Nej men, men vi kan ta det nästa gång. För att alla Ja, det finns ju där ute. Ja, ja. ja. Det går alltid att googla sig till om det ska Och vara Sen någonting. Blade. Ja, det. det är en rolig detalj som de snackar om här också i artikeln. Att han, eh, nu ska vi se, vad heter som en Ali eller något i den stilen. Mm. De, Visade han 2019, det är nästan fem år sedan. Som de hade mm. han som så här: på Comic Con. på scen. Ja, yeah, just det. Eh, men sen yeah. var sen ingenting Nej, hänt. Nej, exakt. Till satt det det 10. är så, och det är också det, han är ju med i Eternals. Ja. Alltså, hans röst är med. Men han är ju med i second-end-syn yeah. liksom. Så att ja, uh, yeah. vi har ju väntat på det länge. Och alltså, jag är en av de som gillade Blade. Yeah. Den var väldigt så macho, det är helt fel era för original Blade just nu. Liksom så, för han är super macho style. Ja, precis. Jätte, och dessutom så, svart också. Så att han liksom är stereotyp på stereotyp på stereotyp ja. typ. Man bara, det är lite halvtråkigt. Men jag gillade Lauren bakom. Jag gillade, ja. alltså så här, det var lite mer mysterier bakom vampyrerna och lite ja. av de här sakerna. Ja. Så om de får in honom men, korrekt i detta ja, så... Ja vi ser, så, alltså, om de får in honom. han är ju britt. Yeah, yeah. Yeah. Men det var ju inte Wesley Snipes versionen nope. Det ska bli intressant <laughs> att göra han liksom korrekt. Även om Wesley Snipe gjorde en jättebra blade. Yeah. Så är det en blade från en annan tid. Yeah. Och vi vill ha något riktigt den här gången. En annan del av den här nyheten mm. var att de ska reduce costs i alla liksom framö produktioner framöver. Och yep. då kan man tycka, oh det är inte bra. Men. Bull 1. Mm. Det är varann sån här, vi har ingen budget. Och det blir ett mästerverk. Yep. Så att det kan ju då bli så att de blir kreativare med sina filmer igen. Allt detta skitet de har gjort men de har spottat ut massa saker som ska vara PK och hata fansen och alla de här grejerna liksom. Det har ju skapat problem mer än något annat för dem. Så yeah. de, de drar in lite på sådana människor, tar in människor som är nyskapande och faktiskt gör någonting korrekt. Och då behöver de kanske inte lika mycket pengar. För det är ju det där problemet att, ja men vi, vi måste lägga 300 miljoner på alla sådana storfilmer. Det yeah. måste nej, ni måste inte. Nej det måste ni inte, ni kan faktiskt alltså, välja, så, kan så, som Blave Ni kan lägga 150 som Play, miljoner. Det behöver inte kosta någonting. Nej, nej, alltså... Det är bara en guy with a sword. Ja yeah, exakt, för... och så har ni lite CGI, CGI kostar inte så jävla mycket i dagsläget. Nej. Men om hela filmen är det. Yeah, det, det. Yeah, om hela och det är det som yeah, är med Jo, ex exakt. Alltså när du är i Quantum Universe yeah, så det är det svårt att inte ha CGI. Alltså, allt. Absolut. Ah, ja, precis. Alltid. Exakt, ja, allt. Hela den filmen är hela ju den faktiskt CGI. Och är det är, är jättestörtigt. Ja, <laughs> och, och en del är att det är ett kass. Yeah. Uh, ja, det syns ju. att blir det. hoppas vi att de förändrar också. För det är ju det här att Disneys CGI är ju nu känd att vara fram... Kastad liksom ja. så här. Även de som gjorde det bara så här. Vi fick det så skulle vi ha en vecka på oss. Och sen så det vi släppte fick vi släppa liksom. Andra filmer som då är beyond 2025. Är Black Panther 3, Doctor Strange 3, Thor 5. Ja. De kommer att bli fast tracked yep, yep. Eternals 2 kommer de vänta med. Man, den är jag sugen på. Jag gillar Eternals. Alltså jag gillar jag, den. Har, den är så dåligt rykte. den är jättedålig. Jag tycker att den är helt Gillar man Ackman 2 borde man kunna tycka det är Det är djupare än Eternals. Ja, faktiskt. Det är fan enda filmen vi ser den Celestial i. Ja. På allvar. Alltså, så här, ja, det är mer så än så bara den en halvglimt. Ja, den är och skit. Den, ja. den är inte så tramsig som många är idag. Den är skitdjup. De, de växer ju bokstavligt talat från att vara icke-individer till att vara individer och människor. Mer eller mindre. Även om de inte är människor. Alltså i Thörnlås. nämns ingenstans. Var den trilogin? <haha> det, var, det var väldigt länge sedan. Och det, det är, och det är indikationer nu på att de kommer göra någonting. Nej, och, de och det av, var bra. De avslutar ju den med en sån super-fucking ja, super, cliffhanger exakt. typ. Där det verkligen är så Okej, okay, Shang-Chi ska vara en del av universumet. Ja. The Ten rings är sjukt viktiga. Och de har i säsong två What If. Ja, precis. Så är det ja. en jättestor del också. Jättestor del. Det är liksom så här, okej. Okay, uh, uh, det här blir spoilers. Vi har lite spoilers på här ställen också. Men vad det var ett tag sedan som säsong två släpptes så den är slut. Um, det är liksom. Han lyckas då vända the God of. Vad är hon? Är hon God of Death eller God of War? Death. Så God of Death vänder och blir god. På grund av honom. Ja. Yeah. Alltså originalanvändarna. Och han är också så här. Han är också egentligen en super bad guy. Men de vänder honom att bli god guy också. Så det är liksom så här, de borde ha med Ten rings mer på ett annat ställe någonstans. För det, krafterna i sig, är, de kommer ju från alltså, universum. Ja, precis. De är ju utomjordiska de ringarna. Liksom. Eh, och det är ju så att de måste ett par liknande krafter i kombination med Danvers, ja. eh, Captain eh, Marvel. Marvel. Jag tänkte ja. säga America, det är för det första som kommer i ja, mitt huvud. Men Marvel. Ja, alltså ju faktiskt. McClankey. Jag tyckte den artikeln jag hittade där, mm. den var lite spretig, så jag hittade en annan artikel också. Lite mindre spretig? Ja, faktiskt. För det är bara så att de listar i princip det vi vet kommer. Yeah, och, och lite längre än 2025 också. Yeah. Men vi kan ta det från början här idag yeah. Det är Deadpool Wolverine kommer, det är den enda i år. Ja, yeah, yeah. vi har sett väldigt mycket inspelade yes. scener med den gula röda dräkten. Yes, yes, det yes. trailern har precis kommit, det är yep. skitfett. Yep. Vi rekommenderar att se den. Sen har vi 14 februari har vi Captain America Brave New World. Mm. Då 2025. Sen Thunderbolts 2 maj 2025. Så det är, mycket, alltså det är många nästa år och det är yeah. tight mellan yeah. dem. Vi har Februari, Maj, den 2 maj, Thunderbolts. Yes. Yes. Sen har vi Fantastic Four 25 juli. Blade 7 november. Mm -hmm. Och sen då i maj 2026, Avengers Kang-dynasty. Och där har det mm. precis blivit bekräftat att de ska byta namn på den. Yeah. Det, har nu, det har spekulerats om det, men det är nu bekräftat. Okej, okay, okej, okay, okay. Och sen har vi Avengers Secret Wars 2027, maj. Och däremellan maj till maj, från 2026 till 2027, yes. så spekuleras de lite andra... Filmer som kommer komma där, eller det spekuleras ja, inte, ja, ja. men vi kommer ha Ar Armor Wars. Mm. har de ju gjort om från serie till film. Ja, just det. Spider-Man 4, Shang-Chi 2, mm. Eternals 2 och Doctor Strange 3. Kommer ja. komma där inför Secret Wars 2027. Så det är det som... Kommer. Skriv upp det i era kalendrar. Yeah, jag, jag, jag skulle nog inte göra det riktigt än men Med tanke på att de kommer troligen ändra de här datumen så här, sju gånger innan det. Yeah. <laughs> innan vi faktiskt kommer dit. För det är ändå 2027 pratar om nu. Ja, det är ju det. Um... Man vet aldrig vad som kommer hända. Verkligen men, men det verkar som att saker håller på att vända. Ja. Yeah. MacLunke. Ja, och sen hade jag en annan liten artikel här om att Sony är ju en del av detta också. Tyvärr. Uh, <laughs> ja de är det och, va. Och här är en rätt lång artikel som kan sammanfattas med att de vet inte riktigt vad de gör. Och Marvel, alltså Marvel Major på Disney. Yeah. De håller inte med om vad de ska göra heller. Så att här är fyra filmer de har planerat att göra. Men det är typ bara hälften av dem de kan göra. Alltså med tillåtelse av Marvel. Ja, ja precis. Det är, yeah, yeah. är Spider-Man fyra Den kommer de ju göra. Sen vill de ha en Miles Morales live action. Det är också i deras planer. Sen är det... det behöver de ju inte men jag förstår ju det. det är... sen... Animera tilltalar inte alla. Nej, vi, vi, det är en annan publik på live action. Ja. Så att, ja, jo. Men det är Spider-Man Beyond the Spider-Verse. Den kommer mm. ju. Spider-Man 4. Sen live action. Miles Morales. Ja det var de tre som är deras planer. Det som de inte höll med om var hur Spider-Man 4 ska vara. Så ni vill att det ska vara en multiverse-film med all, alla skådespelare spel och allting om med Webb, Alltså du vet, de, de vill att den ska knyta ihop alla deras andra filmer. Oh, och besudla då MCU med... Alltså med hade de... Vi kommer till detta, eh, kommer till detta också, också. Men hade de gjort Maddan Webb ja. som en faktisk film. Ja, precis. Inte en tragedi. Men, nej, så hade de kanske kunnat lösa detta. Men... Uh, uh, nej. Yeah, yeah. Men, men i alla fall, så där, där vill MCU göra en mer street level med typ Daredevil och Kingpin yeah. Och den yeah. typen. Så vi får se hur det blir med det. Men det var mina yeah. Marvel-nyheter. McLunke! Det enda jag vill lägga till där, bara så. För att jag älskar den här mannen och det är Henry Cavill. Ja, det var nyheten om det. Ja, ja, det är bara jättestabbt. Så vi vet inte exakt än, men vi tror att han blir Captain Britain. Det tror vi. Uh, och det hade varit jävligt coolt, för då är han med i X-Men. Det jag har sett är att det är bekräftat att han har tackat ja till en roll, men han avslöjar inte vilken. Nej, för de tror det, är tror det är typ Captain tre Britain. olika. Ja, det... vilka är de andra? De... För uh, jag har också sett dem, men jag minns inte. Ja, yeah, för Captain Britain... Court. Var inte en Centry? Uh, Eller den alltså, De funderar på om han kan vara Dr. Doom i Fantastic Form. Ja, det har jag sett också, ja. uh, Och de funderar på om han kan vara um, uh, Captain Britain... Men sen, vete fasen vilken den tredje ja, jag var, jag om det var, var Centrum. Ja, men jag trodde den tredje han var det. Han skulle kunna göra och, och, bra. Och, och det är då yeah. en uh, superhjälte som är typ, ungefär lika stark som Stålmannen. Det är typ samma yeah. krafter. Men, uh, och ibland hjälte, ibland anti-hjälte. Ja, han är med uh, tror Jag kommer fan inte ihåg jag om han... Inte. Jag minns inte. Det här är verkligen en obskyr karaktär för yeah. mig. Yeah, yeah, yeah. Jag, jag är dåligt insatt. Yeah. Jag vet bara typ. Men det, ja, tekniskt sett så han har ju inget annat än sin, eller inget annat, men han, han har ju sin war 40 k som han håller på med. Yeah. Uh, och han blir ju utkastad lite smått ur DCU. Men de pratar lite om att de vill ha honom i DCU igen, att de vill sl slå med honom i en <laughs> annan roll där också. <laughs> ja, så jag att... hörde att det var så här 15 år fram, typ. Ja, yeah, yeah, men exakt. Uh, uh, om man kan komma tillbaka då. Ja, yeah, för det är då de är tillbaka yeah. till den äldre generationen av Stadmannen igen, så då vill de ha honom på nytt. Yeah. Liksom. Yeah. Men tills dess så ska de ha de in i generationerna. Men det är side, track, side, yeah, note. side uh, Men det var nyheterna va? Det var right. nyheterna. Yeah. Ni kan ju lyssna på det här som både segment och hel podd. Och glöm inte att kommentera under avsnitten på Youtube. Och välkommen åter så ska vi hämta en jingel för att ta oss in på igång just nu. nu. Vad är igång just nu? Serier, böcker, media igång just nu. Serier, böcker, media igång just nu. Serier, böcker, media och kanske en annan podd. Då är ni alla välkomna till eh, igång just nu ett segment av månadens McClunkey där vi pratar om vad som vi ser och konsumerar i eh, serieväg nu. Yeah. Eh, det kan även vara böcker och sånt ibland. Men framförallt så är det tv eller streaming. Det finns äh, nog med det ja. för att fylla en hel vardag för de flesta människorna. Det är lite tunt för oss egentligen. Men det är på väg att upptrappa. Förra, yeah. förra avsnittet hade vi typ inget att prata om. Men nu har vi lite Nej. mer att prata om. Ja, nu är det i alla fall två eller tre gånger yeah. nya som är helt så. Yeah. Precis. Vi har då The Bad Batch. Tre avsnitt tror jag. Yes, så länge säsong tre. Fjärde kommer typ imorgon när typ. vi spelar in detta. Ja, onsdag tror jag det. Uh, onsdag, serien. Antingen mellan, alltså i natt vid fyra eller så är det mellan onsdag och torsdag vid fyra tror jag. Ja. Och sånt. Alltså det är ju amerikansk exactly. så det blir ju ja, lite udda för oss ja. svenskar. Uh, men ja, Batch Och det jag det brukar är samla dem på hög. Ja. Så jag har inte sett dem först. Måste jag om de jag kom som en hög. De kom på en hög på tre stycken. Ja. Du uh, större men jag brukar höga. vilja, för de kör ju så här halv säsong, yeah. så brukar de ha en liten paus. Ja, yeah, sen kör säsong. du allt det på en gång. Så jag brukar köra säsong i taget. Ah. Men jag, jag har lite torka nu också. Yeah. Men till en av de andra serierna som har kommit, så jag kan titta på båda de i följd där. Invincible är igång just nu också. Ja, yeah, eller inte riktigt, men jag vill bara säga yeah. The Bad Batch yeah, Ja, yeah, Her Herregud. Mm, yeah, yeah, shit. <laughs> jag har ju sett de tre första avsnitten, yeah. men utan att spoila kan jag väl säga att det är same old, same old. Det är lite yeah. allvarligare stämning. De har blivit om, lite äldre. Säsong två lite... avslutas ganska allvarligt. Ja, precis. Så, så, ja. så, så, så det här är ju, de gör lite samma sak som med Rebels, att de låter mm. publiken växa upp med karaktärerna. Yeah. Och det gjorde de egentligen med Clone Wars också, att man så här, mognar med karaktärerna och de sista, alltså de, om man tar Clone Wars, de första mm. avsnitten är ju barn-tv, de sista avsnitten är så här. I äh, alla fall tonår. Ja, Kanske... jo, men, men, ja. Yeah. Men, men det är så här, riktigt deep shit som har med liksom filmerna att göra. Yeah, så yeah, yeah. Och de sex sista avsnitten av Clone Wars är yeah. liksom. yeah, så är ju mästerverk. Och man känner det här att de är på väg att göra något liknande här. Mm. Att uh, det är på väg att bli riktigt bra nu. nu vet vi om detta är sista säsongen? Det vet vi, det är uttalat att det är sista, det är sista. säsongen. Ja, så jag jag, jag ja. tror ändå det kommer... Men det är rätt långa säsonger, jag tror det är typ 10 eller tolv avsnitt ja. per säsong. 2013 det är de ja. brukar jag köra som Max, så det kan ju vara så att de kör ett dubbelavsnitt för att ja. avsluta detta. Faktiskt. Ja, eller att de kör, som du säger, att man delar upp det i två, men att den sista... Sista, halva, arcen, om sista så arken är yeah. En enda stor ark yeah. som är liksom yeah. avslutningen. Så, som de sista sex avsnitten av Clone Wars. Exakt. Exactly. Exactly. Andra halvan, nu blir det lite så här, nu ska de få igång någonting i första mm. halvan av säsongen? Men de sätter stämningen ja, liksom ja, så och, och, sen, och, sen, och sen, så sen så avslutar de med det. Så, så är det liksom den stora setpinsen. Vi, vi set hoppas ju på det alltså, yeah. För, det, för det är, det är om här. de avslutar på samma sätt som de gjorde i Clone Wars yeah. så blir det ju bra. Precis. Yep. Sen kan vi informera om att Invincible då. Som du var på väg att säga. Yeah, ja, nej jag såg äh, den bara så här, vänta lite nu. Men, yeah. ja, den ja. är inte igång, för, men den kommer den komma är igång. Snart igång. Yes. Den är snart igång. Säsong, Om du är... lyssnar på det här avsnittet efter andra halvan, halvan av mars mm. så är den igång. Äh, andra halvan av säsong två yes. kommer då. Också en sjukt bra serie. Ja, också en sjukt jag. jag gillar den här säsongen, jag tycker bara det är för kort och går för snabbt. Jag vill ha fler avsnitt. Det är hög densitet. Ja. För det är också den här. Det liksom. får väldigt mycket gjort. Ja, och det är väldigt mycket så här. Det, bara, det kommer sten efter sten efter sten kastad. Liksom. Ja. Man bara, äh, vänta, jag har inte hunnit ta emot den första stenen. Bara så kommer det, den andra stenen. Liksom. Kan, kan jag få andas? Ja, men lite så. Um, och jag, jag har ju inte läst CD-tidningen, så Nej, jag vet okej, inte om då. det här är för snabbt eller för långsamt. Jag tror eller... det är för snabbt. Det är nog för snabbt. Ja. Det, det känns så. För om vi märker av det när vi tittar på det så känns det som att då, då är det nog för snabbt. Det känns som att saker hoppas över. Ja, man liksom. missar lite grejer typ halvvägs här. Ja. plus plötsligt är dymden. i rymden, Man bara okej. Okay. Ja, det är bara liksom allting är solves på vartannat. Ja. Okej, okay, detta hände, okej, okay, detta blev det. det, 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 det. Vi, kan, vi kan gå tillbaka till Disney-Atlantis, andra filmen. Det känns ja. lite som det ihopklippet. Ja, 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 faktiskt. ja precis. Så, ja. Bara Den här av. säsongen, ja men lite så. Sen en annan serie som kommer mm. under tiden det här avsnittet är aktuellt. Är X-Men 97. Som är en fortsättning på X-Men The Animated Series från 90-talet. Vilket också Och är helt är... absurt. Ja, men alltså. Hög extas. Ja, ja, det här är ju det bästa som hänt sen, jag, jag vet inte ens. Jag förlovar mig. <laughs> Det, det här är ju, Mitt stora superhjälteintresse började i sent tonåren för mig, mm. nästan vuxen ålder. Yeah. Men när jag tänker tillbaka på de tidigaste grejerna så är det liksom, det är spider Spider-Man Animated Series, det är yeah. x men animated Series. På, yeah. när man var liksom, alltså på 90-talet, när de yeah. gav sig, när man Lite var 6-7 år gammal. Liksom. någonstans så, yeah. men det var inte superhjälte men ändå sci-fi. Men så, det där så frön. Ja, yeah, och, yeah, yeah, yeah. och nu, nu, Gud, nu ja. kommer det här igen. Yeah. Det men x -Men var också så här, du hade så många karaktärer. Så det blev liksom yeah. att du kunde hitta någon du verkligen yeah. tyckte om. Yeah. Så antingen köpa figurerna till, oh, skitmånga som mm. föll för Wolverine. Yeah. Uh, figurerna yeah. som liksom som smör. Alltså Spiderman och de sålde också som smör såklart. Men, uh, så det, det ser vi fram emot vi. på alla sätt och vis. Sen har du sett, uh, det har kommit en uh, avatar-serie. Ja, en live action. Då är det Snäpp. The Airbender, Avatar. Ja, The, Avatar, game, the Last Airbender. Precis. Och det är ju de har gjort en live action av den eh, animerade serien som gick på Nickelodeon för herrans som har Jag har sett den serien alldeles många gånger. Eller ja, tekniskt sett sett den för många och för lite. ja yeah. alltså så Det är alltid så med sådana serier. Eh, jag, hade tekniskt, jag, jag ville försöka se den igen. Men efter, efter jag kollade några avsnitt så insåg jag att jag kan hela den serien till yeah. Varenda avsnitt. Jag har sett den så sjukt många gånger. Men än så länge, för det, de gjorde en film, live action, som jag stängde av efter tio minuter. För att den var så fruktansvärt dålig. Yeah. Att jag ville, så här, jag ville leta upp människan som hade gjort den och bara begrava honom. Unalive him? Unalive him, yes. Uh, just anti-life-equation på honom. Exactly. För att säga det är det mest nördiga jag kan komma på. <laughs> uh, nej men för det, det var det var så här, det var absurt. Men yeah. den här serien, Avataren är, det känns som att de inte har rätt person. Uh, rätt skådis. Uh, de andra skådisarna har de också. Det är så här, de, yeah. de, de följer mönstret av sina egna karaktärer från den animerade serien. Yeah. Yeah. Alltså det är långa. Det är inte så att de har gjort så här 20 minuter. Utan det är, första episoden är en timme. Sen är det 48-50 minuter per episod. Liksom. Och de har släppt... Åtta om inte jag tänker fel. Eh, och det är ju Netflix. Ja. Eh, så du har ju en hel säsong och bara benschar rakt upp på ner direkt. Låter Vatten. Just nu är den här. Det var en gata bort förut. Ska vi köpa glass? Vi, vänt, vi väntar ut där. det här. samma som förra gången. Men, men var det tisdag förra gången också? För det, de är väl rätt regelbundna? Ja, ja. Ja, det var ändå fan. Det vet vi det, är, tisdagar. Ja. Äh. Does... Det var bara för att det är februari och 29 dagar. Så det ja, ja det är en alldeles för kort morgon. Ja, ja, ja. Nej, men eh, skit i glassen nu. Du var på väg att säga glass, men... någonting. Ja, nej alltså rakt upp och ner. De, de har hittat alla karaktärerna, allting passar in. Det, varför jag stängde av filmen, det var för att när uh, the big bad guy kommer in. Alltså, han, är, han är big bad i typ första tre säsonger av fyra. Ja. Och, han, han ärret, och han hade ärret, han har ett jättestort r Och det här är egentligen inget spoiler för det här är liksom någonting som det är, en, som är kult. kult, han. kult ja. Ja. Och han, han har blivit ärrad av sin farsa. Och hans, typ, hela hans eh, ansikte har ett stort r på ena sidan. Och i filmen live action så hade han ärret på fel sida. <laughs> så när han kom ut från båten tio minuter in i filmen så ja. stängde jag av den. <laughs> Men det här har de gjort korrekt i serien. Eh, och... Karaktärerna, det är liksom, allting passar in bra. Yeah. Jag tycker att de har gjort kamerahanteringen lite udda. Filmatiseringen är lite udda. Men effekterna är coola och de har nog dragit in väldigt mycket personer. Och yeah. den är ju typ, jag tror den ligger på 8,7 eller 9 eller någonting på IMDb, tror jag tror Så det är liksom, de flesta är nöjda med den. Och det är rätt, det är rätt mycket. Ja, ja, ja. Det är sjukt mycket. För det är alltså... Serien i sig är ju galenskap vad det kommer till, um, uh, till hur, hur stark den är i längden. Liksom. Okay, 7,4 har den på IMDB nu med 28 000 röster. Det är ändå mycket... det, det, alltså, det, jag tror filmen hade 3,5 eller något sånt Absurt låga. Och den har, vi ska se, på Rotten Tomatoes har den audience score 76%. Mm. Den är, nu, det är nu mer än sevärd. Det är ju jättebra. Ja, alltså, ja. Rotten Tomato för att vara där så är det jättebra. Ja. det är visst den har Average Tomato Meter 59% men det är ju för Rörelsen Center. Ja. Och audience-scoren är ju det vi, alltså ja. den gemena tittaren. Ja, Och det, jag kan tänka mig att världen. filmatiseringen av den, den är lite udda. Ja. Och det, han är en gnällig karaktär. Ja, avataren och, i sig. Alltså, så ska han, det ju vara så. Ja, och det, grejen är den att de gör det bra. Han är ja, ja, ja. De gör vissa små fel i ordhanteringen. Men det märker jag för att jag kan hela ja. serien utav till Precis. Ingen annan kommer att märka det. Så att, eh, mm. värd att se. Eh, Netflix, ja. enkelt att komma åt liksom. Ja. Alltså väldigt snabbt Släpptes hela den på en gång också som vanligt på Netflix? Det ska det vara, hela säsongen. Alla jag på, om vi har missat att prata om en grej. Såg du eh, One Piece Ja ja, ja, ja. ja, ja, Har vi pratat om den i på? Det? Nej, det kan vi göra. För det, är, ja, men för det blir konstigt med Netflix, för de, de är inte igång på samma sätt. Som Nej, de är inte, är igång, ja, så man kan missa de, dem. dem. De, de släpper ju allting på så här samma bräde, ja. vilket vi bingeurs älskar. Ja. För vi kan bara så, sätta oss ner och titta på allting. Ja. Uh, ja, det ja, blir jobbigt med den här, ja. för den är för, typ 50 minuter bra. <laughs> Jag, för jag fundera på det, vi behöver egentligen inte prata om One Piece men jag vill bara säga, har du, du, har, har, har du läst den också eller sett animen? Ja, uh, vad är vi, 1050, nej 1072 avsnitt ja. i animerade. Och mm. det är väl lite samma grej med Avatar, deras airbender, att det är väldigt många Avsnitt. Ingenting är för The OnePiece. Ingenting är för The OnePiece. One One men ja. men båda är animes. Jaja. Ja, ja. Eller, eller en är väl Japan. Alltså, en är Nickelodeon och en är japansk. Så det ena är anime och det andra är animation. Ja, okay. Så tekniskt sett ja, men det samma sak. Det, det är ja. animerad ja. Serie. Ja, Men det är väl något som att måste vara från Japan för att vara officiellt. Ja, att det heter för att vara anime. ja. ja, animerade serier. For, for, ja. for argument sake. Ja, absolut. Det jag egentligen vill fråga dig är, då har ju Netflix gjort Två stycken, stycken sådana här. Yep. Håller de nivå? Är, är, är den ena bättre än den andra? Och då menar jag inte i så här objektivt tycke, utan som adaption av en anime. Yeah. Båda två. Alltså, Gör de det lika bra båda yeah, gångerna? Absolutely. Alltså den saken att det, göra det. Det är nästan så att de har lyckats med One Piece bättre, vilket yeah. är ovanligare på grund av att det ena är ju amerikansk amerikansk yeah. avatar. Medan um, One Piece är ju japanskt, Precis. amerikanskt och så är liksom. ja. Och ibland så kan man ju, bli en kulturkrock där som de inte lyckas ja. översätta. Ja. Men, det, ja, absolut. Ja. Båda gör dem riktigt bra. Ja. Både av människor som tycker att, rent allmänt tittar på serier, men också ja. människor som är, var fans av både One Piece och Avatar, Last Airbender. Ja. Så tycker vi allihopa att se det liksom. ja. Det är bra skit. Så, absolut. Det är de första två serierna slash filmerna de har släppt på åtta år, fem år ja, kanske. Ja. Som är sådär, inte bara skit som de har spottat ur. Ja, för jag tänker att det här kan vara nästa grej för Netflix. Ja, ja. De har hittat sin nästa stora kassako med att bara inte göra alltså adaptation, det. adaptations Det anime. finns massvis. Hur mycket, Hur mycket, mycket som helst. Ja, one punch man nu. Ja, men, one punch man, de kan göra något så enkelt som... Oh, fast jag vet inte fan om de kan få. Uh, oh god, vad heter den? Uh, så so sagt, det, finns, ju, det finns massor. Men det, finns, sådär, det sådär. finns ju kostar. Nej men de är ju jättelånga. Ja. Men det finns lite kortare. Ja, ja. Uh, som är bara kanske 13 avsnitt. Uh, och du kan ju göra typ full, full, metal alchemist. Alchemist. Ja. full metal alchemist. Full kan de göra. Det är också en sak som är ganska känd rent allmänt. Ja. Det jag tänkte var Helsing, är också en uh, Den är väldigt blodig och mm. väldigt aggressiv. Så är den det är svårare att någon göra Det alla. Några säga som är väldigt matinriktade. Jag har det, sett på reklamen för Crunchyroll. roll. Ja, det finns äh, animerade det här, serier där ja. de, de växer ja. karaktären genom att den människan äter eller lagar mat. Ja. Alltså, och det finns sådana väldigt så, vissa av dem är inte ens, ens actionbaserade. Är det inte som är eller sånt. Ja det också, ja Jaja, absolut. ja, absolut. Det, det finns fotbollsanimas, ja. jag har kollat på en uh, volleyboll-anime som var skitbra. Ja. Ja. Det är också så här sjukt oväntat, det var, var inte alls tippat. Nej, Jag nej. bara så okej okay, den här nej, verkar nej, bra, det, liksom. det är verkligen spretigt. Ja, yeah, det, spr det, det finns allt. Ja. Och de kan göra precis vilken ja. adaption som helst, de får en licens ja. till. Och det är för evigt igång just nu. För evigt igång just nu. Yes, och med det sagt så är vi väl klara med igång just nu. Yep. Så något annat ska vi sätta igång just nu och det filmkalendern. är filmkalendern. Och det, det är då nästa segment av den stora podden Måns med Klanken. Ni det... kan lyssna på alla de här segmenten i ett eget tycke eller som ett enda långt avsnitt. Mm. Och kommentera under allihopa. Inde. Det får ni gärna göra så ses vi i filmkalendern. Då ska vi ta en titt i filmkalendern. Vad kommer härnäst och vad har varit? Välkommen till filmkalendern! Eh, vi har mycket att göra här idag. Efter att vi har gått igenom alla filmer som kommer den här morgonen så ska vi eh, recensera rätt hårt eh, medan Webb. Eh, och, eh, så ja, hårda ord kan sägas. Mm -hmm. eh, men innan dess så ska vi gå igenom vad som eh, har, ska komma i mars och även eh, Sen sist av allt ska vi väl få oss i Godzilla yeah. och Kong. Det gör vi allra sist. Men, och det är då en av de filmerna som kommer nästa månad. En mm. annan film som kommer imorgon faktiskt, när vi spelar in det här avsnittet, Just det. Yeah. är Dune Två. Part 2. Ja okay. yeah, precis. Dune Part 2. Det, det de är faktiskt... väldigt noga med det. Ja, yeah, för det är tekniskt sett så är det samma film. Men det yeah. är... Det är som Harry Potter, om de yeah. det där, sista, liksom så. den är för lång, det är för ja. mycket Absolut. att göra. Så att, ja. Men det är lite pretentiöst. Det är lite pretentiöst, ja, jag, jag vet. Och en annan film som kommer i mars är Kung Fu Panda 4, som också yeah. ser fram emot väldigt mycket. Oväntat mycket ser jag fram emot Oväntat den mycket. faktiskt. Måste men av, av de här tre filmerna som kommer kommer vi då alltså fördjupa oss i Godzilla X-Kong. Äh, fördjupande Lost spekulationer, Empire. för vi har ju inte sett Eller Så vi kan inte fördjupa oss så mycket. Nej, men men vi fördjupar men ser, spekulationer. För, jag, jag, jag. Och innan det ska vi då recensera Madame Webb. Mm. McClunky. Eller skita på Madame Webb. Ja, det vi, vet vi, inte vi behöver inte vara onödigt är. hårda, utan vi får ju vara sakliga <laughs> ändå. Men det, alltså, ska vi skita på någon så är det ju Sony, Madame Webb är bara alltså, en olika Okej, okay, det är inte Madame Webbs fel. Nej. Alltså absolut alltså, inte, på och jag, något och, sätt. Och, och jag menar, jag tycker synd om skådisarna, för de har i ja. princip blivit lurade av att vara med ja. i den här filmen. Det är så hemskt, för det är Madame Webb är en karaktär som är... Alla är offer är... här, Sony ja. är borgen. ja. ja, ja. Madam är en sån här insane karaktär som man kan göra helt galna jättemycket saker. Jättemycket potential. Hon, si hon sitter alltså bokstavligt talat, okej. Okay, vi, vi borde inte spoila, inte Litt jättemycket. Samma. Men Madam karaktären har funnits i jättemånga år. Jag tycker hon... faktiskt att vi kör en full spoiler på den här. För ja, vi okay, vill för... inte att någon ska gå nej, på bio och se alltså, den. Nej, vi kan ju säga det rakt upp på ner också. Ja. Den har alltså då, senast jag kollade så hade den 3,4 ja. på IMDB. Det är alltså den sämst recenserade Sony-filmen på typ 50 år. Ja, nej, är, men... nej men. Den är till och med, jag, jag såg någon göra liknelsen, den här får Morbius ut, äh, att se ut som en mcu film Ja, liksom. alltså seriöst. Äh, och och är, den sög. Morbius är kvalitet jämfört ja, med den här skiten. Och, och, och då, då är det illa liksom. Ja då är det sjukt illa. Ja. För det, Madam Webb karaktären i sig ja. har alla möjligheter i världen. För det är alltså bokstavligt talat spindeln i multivers ja. spindelnätet. Precis. Och... Lite som så här... The Watcher. The Watcher. Lite som The Watcher. Ja. Ja men Men hon lägger sig. Yeah. Det gör inte han. <laughs> det är typ den enda skillnaden <laughs> på de två. Uh, så det <märkellt> <Ja>. <märkellt> Och de stora, om man ska säga vad saklig med kritiken mot den här filmen. Mm, mm. Alla karaktärer har fått ett karaktärsdrag. Mm. Typ. Som de kör in i döden. Och ingen karaktärsutveckling sker med någon av karaktärerna i hela filmen nej. överhuvudtaget. Nej. Ingen läser någonting. Nej, och det är inte uh, så att det är en hel personlighet de får? Nej, de får bara ett liksom, de, de, Det, är, de får så. En är, det personlighet girl, är en som är the rich girl, en som är the poor girl, ja. en som är det så här. Jag, jag vet inte. Men, men så att de får... The strange, one. Ja, the strange så, one. Just yeah, det, yeah. the de corky qu one. Ja yeah, men precis, corky så, one. Så, yeah. så de, de får såhär, du är det, du är det, du är det. Och så är yeah. det väldigt one note. Det är yeah. ett väldigt trät manus. Ja, yeah. yeah, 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 yeah. ja, Alla exchanges, alla dialoger. Känns som placeholder dialog. för alltså, bättre dialog. Alla, alla andra karaktärer filmen. känns. Alltså alla huvudkaraktärer yeah. känns som att de är skrivna som sidokaraktärer. Ja. Yeah. Det är så här. när kommer den personen ni, ni ska... Prata precis. om in i detta ja. liksom. Och det är även om Madam Webb. Ja, ja, precis. För även hon som blir Madame Webb liksom känns också som en sidokaraktär. Ja. Sen som någon som bara såhär, okej, okay, hela detta var typ en gigantisk B-film. Ja. För den leder ju upp till ingenting. Och he hela så här eh, Ben Parker och graviditeten där och födelsen av mm. Peter Parker var ju en stor Nothingburger, För det hade inte med någonting att göra. Nej, det var ju helt det var meningslöst. en ha det där. Yeah. Uh, vad så det var och det ingår i spindelnörsemet. Yeah. Och just det, mm. alla för det är ju tre stycken som då i filmen kanske kommer att bli spindelmänniskor i framtiden. Yeah, yeah. Och i trailern får man se väldigt mycket av det. Yeah. Men allt det som är i trailern, det, det är inte mer än så, det är bara nej, det som nej, är i Och minut, allt tre det där minuter. är drömmar. Yeah. Och så här äh, ah, det, om framtiden. Det, ja det är Madame Webbs yeah. äh, visioner Ja liksom. yeah, yeah, och uh, The Bad Guys. Ja yeah, yeah, exakt, uh, för att han har samma, yeah. eller liknande i alla fall. Precis. Ja, ja. Han, har... um, han drömmer bara om hur han ska dö i framtiden och då är det dem. Mm. Så all, all sån action vi får, det är bara det. Ja. Yeah. Det, ba det är det som är trailern. Ja, yeah. och det är liksom så här, vi, okej vi, vi förväntar oss lite så. Jag vill se den filmen. Ja, yeah. alltså, yeah, alltså det hon, alltså visionen. De, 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 man kan ju säga att det här är en prequel till det som är liksom, att de är uh, helt uh, yeah. realized de characters. De är ju inte karaktärer Gör den, är gör den filmen. Yeah. Om ni ska göra spindelfilmer yeah. utan Spindelmannen, då får ni ha lite spider people i den. När de Web slutar, yeah. det är ju där filmen ska faktiskt yeah, börja. Det, det är så här. Och då är, då är det, vi är en sist. hel... Det, det här är yeah. första gången på riktigt länge som jag känner att Sista scenen varje, scenen. Ja, och varje minut av filmen var slöseri med min tid. Yeah. Varenda jävla minut, nästan varenda sekund av yeah. den här filmen var slöseri med min tid. Jag, jag vill ha tillbaka den här jag, tiden. Liksom. Jag, jag, jag funderar, jag så försöker komma ihåg, blev jag underhålld någon gång i filmen? Ja, när den tog slut. När den tog slut. Ja. Alltså så. Alltså, Nej, det, men... det, det var vissa saker jag tyckte var roliga för att de var dåliga. Ja, alltså alltså så här, Hä, vad ja, gör ni? Ja, och, och, <laughs> liksom. Men det är också så, så det, det, konstiga saker. Men... Det, det jag tyckte skulle vara underhållande då, ja. som jag kände så här okej, okay, kan de i alla fall göra detta rätt? Det är mm. ju den absolut sista scenen, det är inte den absolut sista, men det den sista scenen när de visar hur de här spindelkvinnorna kommer se ut. Och liksom så här, okej det här är Mellanswebs kostym, det här är deras kostymer. Och så här kommer de se ut och de är superhjältar. Och det var så antiklimaktiskt och det var löjligt. för det var här De visste inte, det kändes som att skådisarna inte visste hur de skulle se coola ut. De hade blivit, hur de stod, allting som var bara... Jag är osäker på om skådisarna är inblandade överhuvudtaget. Det kan vara en full cgi mock-up. Alltså, alltså det, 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 det kändes det, så. Det kan för mycket det, väl vara hundra procent. Ja, för det, det var verkligen så. Det, okay. det, det är som den datorspel. här människan vet inte hur, hur någonting ser coolt ut. Nej. Har, har du representerat något coolt i hela ditt liv? Nej. Men jag tror det är den Kandy of Valley. Alltså att, för att det är helt animerat. Ja, jo, nej men det måste vara det. Att, för att, det, att det är det som ger den känslan. Ja, för det, det var... Att det är lite off. Ja, ja men exakt. Ja. Alla de, det är lite off. Alla karaktärerna, ansiktsuttrycken, ja. munnarna, ögonen på de som syntes. Allting var så här off. Ja. Och det, man bara, ni inte det bra. Anticipationen inför yeah. nästa film då, som ska mm. vara det vettiga med action och alla de här bitarna, är fucked. En sak jag gillar i filmen, men det är bara för att jag gillar Skålsen, Han som spelar Ben Parker, som också spelar Ben i Parks and Recreation. Jag gillar han. Kul att se han i yeah, film. Yeah. Fett. Balt. Jag ja. Hoppas han är med igen. Är något bättre. Yeah. <laughs> typ det var så jävla löjligt med hela den där, He's gonna be an uncle, he will have All the fun and no responsibility. Wink, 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 regret. Ja, ja. what? hang on. Vad försöker ni säga här? Ja, och varför gör ni det på detta sätt? liksom? What the hell? hell. Yeah. Nej, alltså det, och det är också så här. Jag försöker verkligen komma ihåg delar av den här filmen. men den är yeah, så slut fruktansvärt bland. Uh, att but, det enda jag kommer ihåg yeah. är när hon så här. Du ser, du ser din död. Yeah. Och du, du tror att det var de andra som kommer döda dig. Men det har alltid varit jag. Det är det enda ja, och, jag kommer ihåg. Och, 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 och i var... slutet blev han dödad av en uh, Pepsi-S. Ja, yeah, han blev dödad av en fucking neon-skylt. Fuck Sony. Jag vill inte prata om det här mer. Nej, alltså, nej, jag nej. blir bara deprimerad. Vi går vidare ja, till någonting roligare. Precis. Och då är Godzilla. det Godzilla X-Kong. The uh, New Empire. Det ser vi fram emot. Yeah. MacLunke. Och då yeah. är det, den här filmen är en uppföljare på, var den senaste filmen Godzilla vs Kong? Eller vad det en där, har det varit en uh, Godzilla vs Kong är den med Godzilla, Kong och Ja, uh, uh, yeah, exakt. Är det den senaste? Ja, yeah, det ska vara yeah. senaste. Så den hände, sen har en serie utspelat sig. Monarch. Monarch. Yes. Och den här är då en uppföljare till båda dem. Monarch ska i teorin leda direkt in i den här. Ja. Yeah. Så som jag har förstått det. Men yeah, när exactly. jag sänt sett trailer så det är det helt andra skådisar. Äh, Which som, makes no sense. Äh, men, äh, men, men så är Det fair enough yeah. jag, jag, det, det jag vet inget, att kanske, inte om de tog skådisarna från filmen istället. Eller så är det helt andra karaktärer. Och yeah, så, för någonting har hänt eller, det, det, ja. det kan vara nothing kan man, Vi får se. ja, ja. Yeah. Vet, jag är inte så kräsen när det kommer till monsterfilmer. När det alltså, kommer jag till kan, den jag mänskliga... kan nästan lova att Godzilla och Kong kommer vara ja, de, samma skådespelare. Ja, det tror jag. Är. Det, de, de, de här digitala... <laughs> ja, jag, exakt. Jag, exakt. Digitala måste skriker och grymtar mycket. <laughs> ja. Ja, ja. Men då, eh, vi har sett Trelos. Mm. Har du sett Trelos? Nej, jag har inte sett Trelos. Du har, har sett Trelors. Jag, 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 jag vill höra din Sara. Så... Ja, ja. För du brukar äh, se en och sen brukar du hålla dig. Ja precis, jag, äh, precis, jag har äh, sett en och det, första, alltså. det jag vet från denna är att, alltså filmen heter The New Empire, mm. eller Godzilla X, Kong, The New Empire. Ja. Och det verkar som att The New Empire är att Kong faktiskt blir King Kong. För det börjar med att... I Monarch har vi sett hur de reser in i Inner Earth, eller deras dimension. Yeah, yeah. Det är inte så lätt som att det bara är insidan av jorden, utan det är typ en annan plan av existens också. Pocket dimension, också. Yeah. Exakt, så att Tiden flyter annorlunda så... Det är inte riktigt liksom... hollow Earth. Men de lär sig ju det i Monarch. Yeah. Detta är nu något de kan göra rätt lätt. Mm. Så de sticker in där. Det visar sig att Kong, det finns fler stora apor, och han är en mm. del av en stor jävla flock. Mm. Eh, och så får man säga oh, någon. Eh, där är en annan ledare. Mm. Liksom, och det kommer vara någonting mellan dem. Det får man se. Ja, yeah, yeah, men det är för, så, att, för att bli the Ja, yeah, yeah. yeah. och så får man se en liten version av en sån här Kong också. Ja, so intense, mm. liksom, jag såg ingen tändsticksask bredvid. En bebissapa. Liksom, ja, men den är då väldigt stor förmodligen. 5-6 yeah, alltså, meter hög, ja, hög ändå, ja, absolut. Liksom. Yeah. Så det får man se. Mm. Man får se att Kong kommer att ha en mecka-arm. Liksom, Mexot yeah, yeah, yeah. arm. Okay. Vid något tillfälle i filmen. De kommer att samarbeta mot ett större hot. de Filmen kommer att vara människorna sticker ner. Det är konflikter i apriket. Det kommer en B big bad. Big bad. Och, eh, och Titans och, och, måste slås mot Big Bad. Och, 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 och precis. Och, och då värvar de både Kong och Godzilla. Typ yeah, yeah. De, de slåss lite initialt men de har slåss innan. Så de, såhär, de kan inte, inte det slåss. Är bara, det är bara en liten de såhär, måste slåss. Ja, yeah, okay. för att så bara tjena, yeah. det är så de hälsar. Typ. <laughs> ja men exakt. <laughs> det är såhär, jag lasrar dig, du slår mig. Och, och, och sen kommer de, Defeat de, de de, de the big bad. bad. Yeah. Som är något annat. Men du är, också såhär, du är deras, det också så här, då är liksom Titan, mass-Titan fight. För det jag, jag är lite av en sucker för det där. Och jag, jag älskar Mecazilla-fighten. Ja. Den är så jävla cool. Den är, den är, den är sjukt bra gjord. Jag älskar teorin bakom och tanken bakom att uh, en signal ger energi nog för att bibehålla... Vad fan heter det monstret? Monster X eller något sånt va? Det utomordiska monstret som... Uh, ja, är, de har hjärnan ja. och huvud, huvud, huvudet va? Ja, något i den stilen. Och han, de kommer ju från rymden, det är en utomjording. Yeah. Så det kan ju vara, det nya hotet kan också vara en Eller om det bara är något hot som ligger, lever i den här andra världen. Eftersom den inte har kontakt med mänskliga världen, så har vi aldrig sett ett sådant hot hos oss. För vi tror Precis. ju att Godzilla och Kong är hoten. Exakt. Men det är de ju tekniskt sett inte. För de är ju, För de är ju inte good guys Exakt. i Titan universe liksom. Exakt. Ja. Men det var, vad det... Var det ja det var finkalender, mig. Shit, Då måste vi bara vara och lyssna på det kvar. Ja. Ja, herregud. Ja ja, ingen aning om hur lång tid filmkalendern tog, men det verkar väldigt strukturerat och bra. Yeah. Så jag, ja, jag, jag hoppas vi får många äh, Lyssnare på de här. Och lyssnare, det leder mig in på att vi ska gå in på lyssnarbrev. brev. Yeah. Uh, där ni lyssnare kan kontakta oss. Men äh, ni ska först ha en jingel på det. Lyssnarbrev, lyssnarbrev, vi ska läsa lyssnarbrev, lyssnarbrev. Kanske drevet, det faktiska brev skriv, så får du svar. Då har vi en lyssna brev där ni får skriva in till oss i kommentarsfälten på YouTube eller på Twitter. Som jag alltid kommer att kalla det. Yeah, uh, hashtag alltså... månadens eller att månadens eller att uh, JP's variety eller hattragg Det funkar vilket som. Uh, till och med stämningsmaterial i juridikens värld yeah. så skriver de fortfarande Twitter slash x. Precis. <laughs> uh, så det, de får finna sig i det helt enkelt. Ja. Yeah. Uh, I men de får skylla det... själv är i den här, det här segmentet ni då får skrivit in och om ingen har skrivit något konkret till oss så kommer jag helt enkelt bara läsa upp de senaste kommentarerna på Youtube även om de kanske inte är under vår podd. För Jag har ju massa gamla videos. Så kolla här vad som kommit den senaste månaden. Då har jag fått en kommentar från för 13 dagar sedan på faktiskt... du. Faktiskt på vår podd. Nej, men... Men, men det är Erik, ja. min bror som har... Äh, men det är, jag ska inte låta ja. negativ för det är jättebra, tack så mycket. Precis. Och, och det är faktiskt inte hu huvudpodden utan det är igång Ooh. just nu. Så det är lite roligt. Ja, ja, äh, och ja. där äh, utbrister han kritikens Jon Stewart. Äh, för ja. det är, handlar om John, att Jon Stewart är tillbaka. Och det det är, äh, jag tror han är ett stort fan. Så han gillar men det är allt. bra fel. Precis. Ja, ja. Jag vill minnas att det var en annan kommentar som jag inte hittar nu. Är det någon som kommenterar något dåligt och ta bort Nej, det... Eller du tagit bort det och missat? <laughs> censurerar du Johan? Vad är detta? Vi ska det här? Se om vi hittar det. Jo, här faktiskt för tre veckor sedan. Och det var en lite negativ kommentar alltså? kan man säga faktiskt. Ja, ja. Och jag håller med, men jag svarade också han redan. Att mm -hmm. jag håller med han. han. skriver, JP's variety, alltså JP's variation. Det betyder väl ändå att du bara ladda om diverse material. Jag har frågat om mer sedan långt tillbaka och ifall jag minns rätt svarade att du skulle göra mer oh, herregud yeah, yeah, yeah. Detta är absolut ingen kritik mot din podd, då jag tycker att den är mycket bra. Så det är ju, Tackar nice. för att det är, faktiskt, det är väldigt positivt, även ja, om det ja, kommer lite backhanden här. Ja, så ja, är vi väldigt glada. Du nämnde i denna podden ja, det är att sant. vi kanske, nu, nu pratar vi om detta ja. innan lite, men att vi kanske, du, när du är entledigad, så kanske ja. du har möjlighet att göra lite mer. precis Så vi kanske eh, får det, det, en positiv... Det, det kommer att komma, för att jag att arbetslösa har tid. Ja, men men det är väldigt, det tar väldigt lång tid att producera content. Det är det. Och jag har ett heltidsjobb. Så är det är lite det som är... Och ja, men jag, det är många... jag gjorde detta i flera år och gick in i väggen. Så yeah. jag är väldigt försiktig med det. det är, man får köra men då testar dag. du lugn och ro sen. Yeah. Och så får vi se om det blir bra. Yeah. Och om den här herren får... Uh... Du, jag glömde hans sista mening här ja, ja, Jag tar senaste också den sista. Jep, jep. Så det är absolut en kritik mot din podd. Då jag tycker den är mycket bra. Men lite mer matlagning hade inte skadat. Nej, det gör och, det inte. Matlagning och, då har, och då har jag svarat. Yeah. Jag kan inte uh, annat än att hålla med dig, jag önskar jag hade mer tid att göra fler och mer varierade videos och tro mig, jag vill. Tack mm. för kommentaren. Så det är, yeah. Stort tack. Och uh, det var faktiskt ett väldigt konkret, uh, det är faktiskt ett väldigt konkret lyssnarbrev. Yeah. Han skrev på under podden om innehållet på min kanal. Yeah. Och, uh, och han sa också att han gillade We, yeah. Vi tackar väldigt, tack så väldigt så mycket. Fortsätt hålla dialog i kommentarsfältet och jag hoppas du blev lite visare nu med svaret där också att det handlar mycket om tid och eh, hälsa. Tid och möjlighet min, min, och hälsa. Ja. Hälsa är min, viktigt idag Ja, samhälle. min personliga hälsa. Det är, ja. Jag är on the edge här hela tiden. Ja, jo. Vi får se om du blir <laughs> ja, bättre sen. Men eh, innan dess så håller jag borta. Ja, så är det. Söker massa jobb och grejer nu också. Här, ja, 40 jobb eh, i veckan. Ja, men... Eh, <laughs> Men det var lyssnarbrev och det måste ha varit en podcast. Jag tror fan det var en podcast Johan. Skitnice. Då tackar vi för oss. Tack så och, jättemycket. Glöm inte att kommentera. Godnatt. Hejdå. Hejdå. MacLunke. Mm.